Hallå, hej allihopa! Jättekul att ni har tid att titta på den här livesändningen från Malmö. Jag heter Fredrik Norén och driver Ninja Produktion AB, Ninja Sound, sedan snart 26 år tillbaka. Ni kan väl bara så testar vi chatten där, ifall ni kan skriva något i chatten. Om ni hör mig så bara skicka en tumme upp eller sådär i chatten, så ser vi att den fungerar också. Vi ska se här. Hörs bra, skriver Mattias. Jättebra. Tjena Kingen, du hörs bra. Tjena Kingen. Kul att snacka med dig på High-End-mässan i Stockholm med dig och frun. Jätteroligt. Ja men vad bra. Det här är första gången jag sänder live och jag måste erkänna att jag fick sån här live-nerv här nu, för att jag har jobbat som ljudtekniker i 30 år professionellt och sänt jättemycket live-tv, stora galor, och jag har jobbat med 3 Eurovision Song Contest och Melodifestivalen och allt sånt där. Mycket live-tv och radio en gång i tiden också. Älskade att jobba med radio för länge sedan. Men, så att det pirrar lite i kroppen så här när man slår över och det är live. Vi ska bara titta här ska vi kolla så att chatten funkar där. Det funkar. Hörs men ganska lågt. Okej. Är det samma för de andra att när jag hör mig lite lågt så kan jag se om jag kan höja någonstans. Det är ju så här att man är lite i händerna på Zoom. Jag har en ganska teknisk setup här. Så att idag är jag glad att det är ljud igenom. Vi ska se, jag har min öronsnäcka här också som ska hamna rätt. Vi ska se här. Du hörs bra, skriver någon. Men om du inte hörs så bra där, vem det nu var, så prova att skruva upp lite bara om det går. Jag tror att jag har ställt in Zoom så att Zoom ställer in ljudet lite för mig också. Jag låter Zoom vara med där och bestämma lite. Hur som helst, nu kör vi igång. Du hörs bra där. Ja men vad bra. Och så syns jag också och det är jättebra. Som sagt, Fredrik Norén heter jag. Ni har säkert sett mig på nätet här. Jag försöker profilera mig. Ninja Sound. Jag är utbildad ljudingenjör i Piteå en gång i tiden. Och har arbetat professionellt med ljud i 30 år. Men det har alltid varit mitt intresse. Jag började med syntar, jag och min storebror. Jag var 10 bast och han var 15. Och på den vägen var det, och så var man DJ och för att kunna DJa och få spela på skoldiscosarna så var man ju tvungen att koppla upp allting. Och någonstans där när man stod bland alla brummande kablar och skivspelare som bara brummade och inte lät som de skulle, så lärde jag mig ljud den praktiska vägen, och på den vägen är det sedan dess. Jag har förmånen att jobba med min hobby helt enkelt. Det är både för- och nackdelar med det, men jag ser mest fördelar med det. Jag är ute hos kunder. Jag känner igen några av er här som jag har varit hos. Vi ska titta här. Vi har Jan håller jag på att fixa. Där jag inte varit hos i Östersund. Men vi håller på att fixa med din hemmabio-setup du ska ha. Vi ska se här. Marco pratade jag med. Har jag hjälpt lite online. Och så träffades vi på mässan nu. Och så ska vi se här. Ola är med. Ja men vad bra. Ola har jag varit hemma hos. Och så lite fler folk där. Ja men vad kul. Vi är 26 stycken nu och så är jag 2 där. För jag har en annan dator här där jag bara ser att jag hamnar i sändning. Så att 24 stycken plus mig. Jätteroligt. Kul att ni tagit i tid den här kvällen. Jag ska göra så gott jag kan för att underhålla er. Lite kort om min verksamhet. Jag är ute hos kunder och mäter och kalibrerar hemmabios och hifi-system. Och jag gör även fjärrkonsultation där jag kopplar upp via videosamtal, ungefär som nu, Zoom eller något liknande, FaceTime ibland. Och fjärrstyrning, då tar jag över en laptop och sen så ber jag personen att flytta runt mätmicken. Och så kollar jag igenom setupen och så gör mätningar och kalibrering och sen får det ställas in. Lite grann att kunden själv då sitter och lyssnar och så gör jag justeringar. Mitt längsta fjärrkalibreringsjobb är faktiskt över Atlanten. Ni kan gå in och kika på min YouTube-sida som jag ska göra lite reklam för. Nu ska vi se här om jag kan slå igång den så. Just det, nu var det den svenska YouTube-sidan. Jag har en engelsk också. Men om ni undrar lite vad jag är för en filur och vill titta lite hur jag jobbar så kan man faktiskt göra det. Så det här är på YouTube så är det Ninja
hifi_sound, så kommer man in på den här sidan. Här ser man lite intervjuer jag har gjort med kunder och sådär, och jag ger lite tips och så. Så där tycker jag att ni ska gå in. Och jag designar även hemmabios och gör akustiklösningar i alla varianter. All in, verkligen, där kunden kan göra vad de vill, till att väldigt diskreta lösningar med akustiktavlor med något tygtryck på och sådär. Så som sagt, men kika gärna på min YouTube-sida där och bli gärna prenumerant där också, så hade det varit kanon. Idag blir det en introduktion till högtalarkalibrering. Lite grann vad det är för någonting. Nu ser jag att vi är en härlig blandning här av hemmabioentusiaster och hifi-entusiaster. Så på kvällens disco så är både hårdrockare och syntare välkomna. Någonstans så strävar vi efter samma sak, och det är den ultimata ljudupplevelsen, oavsett ifall man håller på med hemmabio eller hifi. Och vad innebär då högtalarkalibrering i praktiken för hifi och hemmabio? Ja, men det ska jag försöka förklara lite. Ni hemmabioentusiaster, ni har ju ett försprång där, för att era AV-processorer som ni har ju jättefin högtalarkalibrering inbyggd, för att annars så skulle det i princip bara bli geggamoja av hela hemmabioupplevelsen ifall ni inte kalibrerade ljudet. Hifi-gänget, ja, men vissa av er, utan att ni kanske vet om det, har möjligheter att kalibrera ljudet, och andra kanske behöver komplettera med någonting eller experimentera lite själva bara med en laptop. Jag kommer ge lite tips en bit ner där. Och framförallt så ska jag förklara hur det kan ge er en bättre ljudupplevelse, för det är ju det vi är ute efter i detta fallet. Och jag kommer kort gå igenom hur jag gör kalibreringar. Och jag kommer ge tips på utrustning för att komma igång med mätningar och egna kalibreringar faktiskt. Om man känner sig manad att göra det och experimentera. Lära sig sitt rum lite mer, lära sig sin utrustning lite mer. Och chatten är öppen jag hörs lite burkigt, skriver Christer. All right, jag gör vad jag kan. Jag har en fin shotgun-mick här alldeles ovanför huvudet. Det kan hända att Zoom gör ju sitt på vägen. Jag kan inte göra så mycket åt det. Jag har ställt upp i högsta kvalitet och kan där. Men hör du vad jag säger så får det räcka för idag. I alla fall, chatten är öppen och det går bra att ställa frågor till mig som jag tar på slutet av sändningen. Så passa på att ställa frågor, och har du inte använt Zoom innan så leta efter pratbubblan som är en bit ner i mitten, brukar den vara. Vi ska se vad den är i min setup där. Nu börjar jag öppna andra grejer här, nu ska vi se så. Ja precis, den är ner i mitten där, så ser man chattbubbla där, pratbubbla. Där går ni ner, så kan ni trycka där bara och skriva, så tittar jag på det på slutet. Och kollar du på sändningen på en iPhone, ibland kan det vara bra att ha den i liggande i landscape-läge för att se lite mer. Lite kort historia om högtalarkalibrering. Vad är detta för någonting? Jo, men om man hårdrar det så har ju faktiskt högtalarkalibrering funnits lika länge som förstärkaren har funnits. I form av en tonkontroll, bas och diskant. Även den klassiska loudness-knappen kan man diskutera att det var en form av högtalarkalibrering. Varför tog man bort den? Den lät ju sketbra, den hade man ju alltid intryck, det var extra bas och diskant. Det var inte det var till för, men det lät bättre, och då var det en låta bättre-knapp. Och man hade gjort en väldigt enkel form av kalibrering faktiskt. Man hade lagt på bas och diskant. Den absolut simplaste formen av högtalarkalibrering, ja men det är ju att flytta runt högtalarna och lyssningspositionen. Och då där man försöker hitta den bästa balansen mellan basupplevelse, stereobredd, djup och upplösning. Och det är jätteviktigt att göra. Det säger till och med eran hifi-handlare till er. Ibland kommer de också och flyttar högtalarna åt er och det läggs en matta och högtalarna hamnar 1,5 meter ut i rummet, och sen när frun kommer hem så tycker men vad bra att du städar. Jaha, varför står de där? De ska ju stå här bak där de har stått innan, och sen åker högtalarna tillbaks. Men hur som helst, när ni har gjort den här och flyttat runt högtalarna, och att inte förglömma lyssningspositionen, ja, vad gör ni sen då? Ja,
passa på att fråga din hifi-handlare nästa gång vad nästa åtgärd är. Utan att köpa nya kablar eller nya högtalare. För jag tycker nämligen att det är så här att efter att ha jobbat med ljud i 30 år, jag har kalibrerat över 1000 ljudsystem, allt ifrån stora line-arrayer och cardioid-bas-arrayer på arenor, ner till fina hemmabios, fina hifi-system i miljonklassen, ner till soundbars mer eller mindre. Alla högtalare mår bra av att högtalarkalibreras. Någon kanske blir lite förnärmad nu, men jag hör ibland så här att prata med en kund att men jag köpte dem, jag var och lyssnade i hifi-butiken, jättebra högtalare, köpte dem, fick hem dem. De funkar inte i mitt rum. Det blir alldeles för mycket bas, så jag lämnade tillbaks dem och köpte ett par andra högtalare på stativare istället. All right. För mig så är det ungefär samma sak som att åka till bilhandlaren, testa en riktigt, riktigt skön bil. Den här vill jag köpa. Jag beställer den, berättar för polarna att nu har jag köpt en ny bil. Sen går det några veckor och så frågar polarna hur är nya bilen? Nej, men jag lämnade tillbaks den. Ja, varför då? Nej, alltså när jag satt så här långt fram liksom med ratt. Jag kunde liksom inte, jag fick sitta och böja mig med benen så här. Ja, men du flyttar inte sätet? Nej, när jag lämnade tillbaks den och köpte en annan bil. Nu sitter jag jättebra i den bilen jag har nu. Det är verkligen på den nivån. Men det är tyvärr nästan inga hifi-handlare som berättar det för er. Och en annan lite snällare analogi, det är att du köper en jättefin flygel. De baxar in den genom ett fönsterparti, där ställer den där Steinway C-flyger och sen så stämmer du den inte. Då har du liksom inte utnyttjat flygen fullt ut på samma sätt som du inte har utnyttjat ditt högtalarsystem fullt ut. Men se det inte som personlig kritik från mig, utan se det som en utmaning och någonting som faktiskt kan förbättra din lyssningssituation rejält. För att alla högtalare behöver kalibreras, och speciellt om de står lite asymmetriskt i rummet. Om du rannsakar dig själv nu, står de symmetriskt eller står de osymmetriskt i rummet? Det kanske har hamnat att det är ju tv-soffan och det är ju lite åt vänster liksom. Ja, då står de osymmetriskt. Om du gör en mätning på dem, och det är ganska enkelt så kommer du märka hur olika de spelar. Och det är samma om du har ett rum som är osymmetriskt. Högtalarna kanske står symmetriskt, men det går iväg en farstu åt ena hållet, och åt andra hållet så är det ett öppet parti in till köket. Ja, men då är rummet osymmetriskt. Och då behövs det verkligen högtalarkalibrering. Och även när jag har designat riktigt fina hemmabios, där jag har fått gå tutti all in. Allting är supersymmetriskt, förutom en dörr som är någonstans. Och ändå så behövs det kalibreras. Nu ska vi se, nu är Robin inne här. Vet du vad? Nu ska vi testa en rolig grej här. Nu ska vi se om vi kan få tekniken att funka här. Häng kvar. Nu ska vi göra så här. Nu ska vi se, nu gör vi så. Robin är nämligen med ifrån Frankrike här. Vi ska se här, jag gör dig till en co-host. Vi ska se, hör du mig där Robin? Om du slår av din mick. Eller slår på din mick. Jag hör dig jättebra. Men vad härligt. Jag ska bara, här har vi Robin Reuterberg. Det är en god vän till mig. Vi har känt varandra i 11 år sedan jag började hjälpa dig med din setup helt enkelt. Har du varit och solat eller? Eller har du någon Nej, men jag vet, jag känner mig lite solig. Nej, vi har bara gått på stan. Det här är rätt fint. Det här är dock mycket finare väder i Nice än vad det är, hemma i Skåne. Jag vet ju vilken vinter det har varit där. Fasen vad härligt. Ja, eller hur? Jag ska se om jag får igång. Nu är jag ute lite på tunn is här med tekniken. Vi ska se här. Jag ska se om jag får igång en bild på eller en liten video på ditt rum. Ja, då passar jag på att prata så länge. Här är Robins rum.
Och det är en kombinerad hemmabio och jättefin hifi-setup. Det är Vienna Acoustics-högtalare, så är det Procella-högtalare som Atmos. Jättestor centerhögtalare, burmästerslutsteg. Vi har fixat med Vicoustic, där är en av mina mätmikrofoner. Och här ser vi lite schyssta grejer. Burmäster, Trinnov-kalibrering, burmästersteg, jättestor centerhögtalare. Och man kan säga att du har en kombinerad hemmabio och hifi-setup där i ditt vardagsrum. Här har vi ju verkligen gått all in. Vi hade möjlighet att göra det, du och jag, så då har vi gjort det. Och rummet och det där, det får vi prata om en annan gång när vi pratar ett annat webbinar där jag kör och pratar om rumsakustik. Men jag tänker att vi ska prata lite om då var vi färdiga där. Jag tänker att vi ska prata lite om högtalarkalibrering. Hur var det första gången jag visade Trinnov för dig? Hur blev din upplevelse? Oj, ja det var ju... Alltså det var ju en håll käften-upplevelse i den formen att... så här, jag har hållit på med hi-fi sen jag var 14 år och fick min första förstärkare av min pappa då på den tiden. Och sen... Ja, det är intresset har hängt med mig hela mitt liv och det är min stora passion. Och så har man kunnat köpa lite finare grejer stundtals och byta in och hålla på. Så stöttar man ackumulerat en ganska fin anläggning. Bara snabbt för mig så var det ju ingen som hade förklarat vissa grundfundament. Att till exempel då bland annat akustiken, vi ska inte prata akustiken idag vet jag, men till exempel och vilken inverkan det har. Så summa summarum hade jag jävligt fin hi-fi stående i det här rummet och det lät crap. Träffade Fredan på en mässa, vi träffades och vi började jobba med mitt rum och det var första jag förstod. Och där fick jag min första här-upplevelse. Det var ju när vi hade jobbat med akustiken, för det var en sån käftensmäll som verkligen där jag fick uppleva min dåvarande anläggning på ett sätt som jag hade själv liksom längtat efter och som jag hade spenderat alla pengarna på och kämpat för med blod, svett och tårar. Och den upplevelsen i sig, det var verkligen milstolpe. Och sen då, den andra milstolpen var ju när... ja men precis, för att då hade jag en gammal processor som har gjort en enklare kalibrering med. Men det var ett väldigt gammalt system, även om den i sig på den tiden var fin. Det var en Anthem, vill jag minnas. Men så kom du dit med en Trinnov då ju. Eftersom du är en så supernördig och utbildad ljudtekniker så börjar du förklara så förklarar du ju vilka möjligheter det är dig alltså i alla inställnings... Alltså hur du skulle kunna ställa in det här och kalibrera det. Och jag är inte så inne på de tekniska detaljerna utan det var en häftig upplevelse. Men när du hade fått ställa in det, parkerat den där, det var ju käften-upplevelse nummer 2. Det var ju en sån jävla... Jag minns det var som att jag hörde surround för första gången och det var ju fortfarande samma elektronik. Det var ju, alltså så här, min hi-fi-anläggning är ju egentligen... En gång till hade jag 2 anläggningar. Jag hade en hi-fi-anläggning med Burmäster och Vienna och sen hade jag en hemmabyanläggning med Miller & Chrysler. Men så tänkte jag bara, varför kan jag inte få ihop det här? Det är jävligt svårt att få ihop det och det kommer vara dyrt för att jag kommer behöva liksom... stoppa in ännu mer burmästersteg och ännu mer vänner. Men så sakta men säkert så gick det att lösa det liksom efter tid. Och då, så det var samma elektronik och sånt, men i händerna på den kalibreringen som det blev, då blev ju, och det hade inte ens Atmos-högtalarna minns jag. Utan det var verkligen så här att det blev en sån jävla ljudbubbla i det liksom. Det var, jag kommer ihåg, det var så där att jag ringde runt till allt och alla att de skulle komma och få uppleva, nu var det på riktigt liksom. Jag minns det var en jävligt häftig upplevelse. Ja, nej, men jag minns det också. Nej, men det var riktigt roligt och framförallt då när du hade haft den här andra kalibreringen som inte var... Ja, men som inte var så, den var inte så ball helt enkelt. Den hade inte åldrats med stil helt enkelt. Men det blev väldigt, väldigt bra. Och sen dess har vi egentligen bara byggt på det där systemet. Men det som är intressant också, för här bland tittarna här nu så är det liksom en kombination av hemmabio-entusiaster och hifi. Och det roliga är att du står ju för båda delarna. Och har ett system som verkligen spelar skitbra.
både liksom Dolby Atmos och i stereo och i Atmos-musik och vad man egentligen vill spela där faktiskt. Så att det är och vi har liksom tagit högtalarkalibreringen så långt man kan ta den. Det är trin av waveforming där de bakre subbasarna, de främre subbasarna genererar bas och de bakre subbasarna släcker ut bas, så att vi har aktiv bas akustikbehandling i basen, liksom akustikbehandling i basen aktivt. Jättehäftigt, så att det är verkligen så bra som jag har hittat i alla fall, som man kan göra det, verkligen. Ja, nej men precis. Och det är roligt också, måste man säga, roligt med den här uppslutningen, att det är både Hi-Fi-intresserade och Hammarby-fantaster i det här forumet. Det är, jag tycker ju det är fint när entusiaster får mötas så här, alltså, för att det blir ett mindre och mindre klientel och vi alla drivs av samma passion. Och just det här med att för mig att kunna ha en anläggning som både spelar alltså till film, och de ska ju operera på olika sätt ju. Men vi har, alltså så här, den anläggningen nu vågar jag påstå funkar lika bra till bägge två, och det är jävligt häftigt. Och det är ju en kalibrering, för jag har ju testat att så här, om vi bara kör ren hi-fi, stoppa in en DAC, alltså köra en separat DAC, så har jag ett separat försteg redan ju efter Trinoven ju. Men så här, koppla bort all digitalt det. Och så hade jag en fin TAD-DAC där och så, och stoppade in den. Men det blev, alltså det blev ju aldrig i närheten lika bra. Sen om det här med faslinje, alltså linjär justering och så, jag är inte lika blå person om man ska prata färger. Jag är mer sådär, jag vill ha en häftig upplevelse liksom. Jag vet bara att det är, men det är det också att det kräver ju att man är insatt i det man pillar med ju. Men det blir en jävla magi. Och så som jag skrev till dig nu häromdagen, fan vad jag har kommit så jag är så jävla nöjd med hur saker och ting är nu, för att se en lång resa. Och fram tills nu. Alltså för fan, jag har bara suttit och njutit nu då när jag skrev till dig glädjerus ju. Alltså du vet när man sitter och lyssnar och man bara så, fy fan vad bra det här är. Ja. Och för att kunna liksom skicka iväg sig själv till en annan plats. Ja, men fan vad härligt att höra. Ja, nej, men det har varit en lång resa där. Vi träffades 2015 första gången, så att det har runnit lite vatten under broarna nu, kan man säga. Ja, men jättebussigt att du tog dig tid, Robin. Häng kvar så länge du kan, och så hörs vi en annan dag. Hälsa Hedvig och hennes farsa så gott i Frankrike där. Ja, det ska jag göra. Kul att få komma in lite. Ha det så bra. Ja, ha det gott. Hej. Hej. Försöka få bort där speaker. Så, bra. Yes. Jo, nej, men som Robin säger där, när man får uppleva en riktigt bra högtalarkalibrering, då det är lite grann ett före och ett efter. Ni som har hemmabios och ni har laborerat med kanske Dirac Art nu eller någon annan kalibrering, och när ni känner att ni verkligen har fått till det liksom, så bara yes. Ja, det är superhärligt, och jag tänker lite på det här med högtalarkalibrering. Jag har ju pratat med en del, det så nu när jag ställde ut på mässan uppe i Stockholm, jätteroligt, ni som kom fram och pratade med mig där, jättekul. Och så har jag ju haft en del videosamtal också, och jag hörde från 2 stycken faktiskt, som liksom i hifi-gänget då, som har sagt så här, ja men det där med högtalarkalibrering, ja men det är väl lite i sin linda, tänker du, eller tänkte de. Och så tänker jag, men jag avvaktar nog tills det mognar lite. Och inom parentes, och mina hifi-handlare kanske börjar prata om det. Men då snubblade jag över här, tycker det är roligt att visa. Vi ska se om jag kan få upp det fönstret. Om jag delar detta fönstret. Så, här är rätt kul. Det här är Bryl & Kjær, danska Bryl & Kjær, som gör världens finaste mätmikrofoner. Jag använder dem själv, ni såg dem i videon hos Robin där, min mätmikrofon, det är en Bryl & Kjær. Det här gjorde de ett högtalartest 1974, 26 februari, det är exakt 52 år sedan, i Köpenhamn, Danmark, till det 47:e Audio Engineering Society-mässan. Och så det är för 52 år sedan så testade de, ni får ursäkta om ni blir snurriga när jag scrollar här,
3 olika rum, 5 olika högtalare. Vi ska se vad de är listade någonstans här. 5 stycken olika högtalare. Det var en Quad Electrostat, en BO Vox 3000, Wafferdale och en Isofon. Så 5 olika högtalare i 3 olika rum. Och sen mätte de upp det med sin fina analyzer som de hade redan på den tiden. Och här kan man då se hur samma högtalare mäter i 3 olika rum. Nästa högtalare, 3 olika rum. Och så vidare. Och ni ska också lägga märke till att mycket händer här nere. Någonstans under 200 hertz ungefär. 200-300 hertz. Jag kommer att förklara varför. Så detta lyssnade de sig fram till och mätte, för de kunde nämligen mäta i tredjedels oktav med sin fina mätutrustning för 52 år sedan. Fantastiskt! Och sen så går de igenom också hur man gör justeringar. Och det är ju härliga bilder. Det här hade man velat, det kanske inte fanns några färgfoton, men man hade velat ta de riktiga fotona. Här ser man ju deras jättefräcka analyzer. En sån vill jag ju ha, den tvn och alltihopa. Den kan väl bara explodera och elda ner huset när som helst antagligen. Men skithäftigt här. Så de försöker verkligen att mäta av rummen och högtalarna på olika sätt. Och vad kommer de fram till i slutet här? Jo, här var en av högtalarna, högtalare 1. Och så här mätte det i rummet innan. Och med en rejäl basförstärkning här kring 100-200 hertz. Och sen så har de filtrerat bort den. Kanoners. Och det kommer såklart låta mycket mer balanserat där nere. Och detta var för 52 år sedan. Så att det jag vill komma till är att högtalarkalibrering, det är ingen fluga och det är inte någonting som jag hittar på för att sälja grejer till er, utan det har funnits väldigt länge. Och jag menar till och med Beatles högtalare som liksom i Abbey Road som satt inmonterade i väggarna där var ju såklart kalibrerade för den basförstärkningen man får när högtalarna är placerade i en vägg. Så inga konstigheter. Och hur kan då högtalarkalibreringen ge dig en bättre ljudupplevelse? Ja, men om man vänder på det så kan man säga vad är det som gör ljudupplevelsen sämre? Och då brukar jag säga att rumsakustiken är 50% av ljudupplevelsen. Och det kom ju då Brüel & Kjær fram till redan 1974 och säkert andra människor innan dess. Men ingen kunde nog mäta det så bra som de kunde göra. Och även göra justeringar. Och så märkte de också hur olika en högtalare låter i olika rum. Och ni som har flyttat era hifi-system ifrån ett hus till ett annat eller från en lägenhet till en annan, så har ju den poletten ramlat ner, för helt plötsligt så låter det inte alls som det gjorde i gamla. Det är fortfarande exakt samma högtalare. Och det ger ju då min poäng att rumsakustiken är 50% av ljudupplevelsen. Frågar man en akustiker som bara jobbar med akustik så kommer de att säga 75%. Men jag tycker ändå någonstans att 50% är högtalarna och utrustningen och 50% är rummet. Och vad är det då som stökar till det framförallt? Och som man även såg i deras mätningar här någonstans ifrån 200 upp till 300 eller från 300 och neråt. Det är ju beroende på storleken på högtalarna. Jo, det är något som kallas för Schröder-frekvensen. Nu har jag hört talas om Schröder-diffusorer, men när han akustikern, han forskade på många saker gällande rumsakustik. Och Schröder-frekvensen, den definierar övergången mellan rummets stående vågor, där man har en tryckuppbyggnad, man jobbar med tryckförtätningar, tryckförtunningar, och när det ovanför den frekvensen går över i det diffusa efterklangfältet som är mycket mer reflektioner. Så här. Det blir väldigt många stående vågor, så de tillsammans blir ett efterklangfält istället. Och det beräknas genom en formel som innehåller rummets efterklangtid i sekunder och rummets volym i kubikmeter. Så ett vardagsrum då har en Schröder-frekvens som ligger någonstans mellan 100 och 300 hertz. Och under den frekvensen så är det rummet som bestämmer. Jag repeterar det. Under Schröder-frekvensen
så är det rummet som bestämmer. Ett dämpat rum ger en lägre Schröderfrekvens, men du kommer fortfarande ha utmaningarna med rummets stående vågor. Och det är här som högtalarkalibrering kan göra riktigt stor skillnad. Jag ska ta och se om jag kan få fram en bild här. Nu ska vi se var jag har den någonstans. Den har vi där. Och så gör jag så här och sen så delar jag den skärmen. Så ser ni här. Det här är hemma hos Andreas i Abrahamsberg utanför Stockholm. Det är hans fina TAD Compact Evolution One-högtalare. Faktiskt mina gamla som jag hade först. Nu har jag TAD Compact Reference, storebrodern. Och det här är egentligen, ni som har jobbat med mätningar, ni undrar vad är det här för kurvor? Men det är faktiskt, det är en vanlig REV-mätning i Room EQ Wizard och sen har jag tagit in det i en AI, en sån här grafik-AI, så gör den lite lyxig och då gjorde den de kurvorna så här. Men mätningarna är så och så ser det lite lyxigare ut. Det röda här, det är hans vänsterhögtalare och då kan man tänka sig, men det är ingen vidare högtalare det där. Den går ju ner till hifi-handlaren och lämnar tillbaks. För det funkar ju inte. Nej, det är en basförstärkning här och det beror på 20 decibel, nästan 19-20 decibel vid 43 Hz. Känner ni säkert igen någonstans där vid 40, 45, 47 Hz i era rum. Kan ni ha en halvvåg där eller en kvartsvåg som ger er problem. I hans fall så sitter han nära bakväggen och kan egentligen inte göra så mycket åt det för att den härliga hörnsoffan är där den är, tvn är där den är, tv-bänken och högtalarna är där de är. Så det här har han suttit och lyssnat på och det är klart att det var en pregnant basupplevelse kan man ju säga. Så detta mätte jag och sen bara för att se hur långt jag kunde ta det så gjorde jag en kalibrering där jag gjorde det så rakt jag bara kunde göra det. Och då blev den så här, då slutade det med att jag hade en tolerans på plus minus 2 decibel mellan 30 och lite över 20 kHz. Så i princip spikrak. Och en annan intressant sak också, det var ju att höger högtalare, de här högtalarna stod asymmetriskt i rummet. Man kom in där och så stod de så här, eller ja, det blir spegelvänt, men i alla fall. Och de två högtalarna spelade ju mycket, mycket mer likadant. Och vad händer då? Jo, då blir det ju att fantommitten där sången och sånt ligger, den blir ju mycket, mycket, mycket tajtare. Och så som sagt, så att det här jämnade vi ut. Sen så såg inte slutkurvan ut så här. För att sitta och lyssna på en spikrak ljudfrekvensgång, det är inget roligt. Så att i slutändan så kunde ju vi lägga på plus 6 dB tror jag vi hamnade här i basen. För att det är lätt gött. Och jag ska säga helt ärligt att ibland när jag är ute och kalibrerar hos kunder, inte just i Andreas fall, men så kan det vara så, har de suttit i en riktigt skarp basresonans, en stående våg, som de är väldigt vana vid. Ja, vem är jag att ta bort den helt och hållet? Så jag ska vara ärlig och erkänna att jag kan ibland så blir det att jag gör en basförstärkning, sen gör jag en liten bulle upp där, för de är så vana vid att lyssna på den. Så att det finns något där som de tyr sig till. Och då plockar inte jag bort det helt och hållet. Utan då låter jag det vara kvar lite grann, men att det är kontrollerat. Så vad hände då i Andreas fall? Jo, helt plötsligt så var det inte bara rummet som bestämde. Utan vi var med och bestämde också. Och det roliga med Andreas var att han satt där i sin härliga hörnsoffa och lyssnade. Och han satt och processade så här. Och sen sa han, men Freddan, borde inte alla kalibrera sina högtalare? Jo, visst är det så. Det är verkligen så att alla behöver göra det. Men då kommer man ju till den här saken med okunniga hifi-handlare. Så kan ni få höra det här. Ja, men högtalarkalibrering eller rumskalibrering som det kallas för också. Eller room optimization. Det är egentligen slarvigt att kalla det för det. Jag vill kalla det för rumsanpassad ljudkalibrering. Men det är inte lika sexigt att säga. Men då tar ni detta med... Fråga era hifi-handlare vad de tycker om rumskalibrering och högtalarkalibrering. Så kan ni få höra exempelvis att men det blir 1 rätt och 2 fel. Nej, men det är rumskalibrering. Men det låter syntetiskt. Ljudet blir platt och tråkigt.
och så vidare och så vidare. Men det beror ju på att de inte kan någonting om rumsanpassad ljudkalibrering. Om de ens har tagit sig tid att prova eller om de bara har en åsikt. Så har de inte, och har de tagit sig tid att prova och inte lyckats att förbättra ljudupplevelsen, det innebär ju inte automatiskt att inte jag eller du kan lyckas med det, eller hur? Det innebär bara att de inte har satt in sig hur man ska göra eller har använt fel verktyg. Och kom ihåg vad jag sa, under Schröderfrekvensen så är det rummet som bestämmer. Och en ny matta framför högtalarna kommer inte göra ett skvatt för att förbättra basupplevelsen. Och sen så kommer man till en annan sak också som jag inte riktigt tror att de känner till, och det är att förutom att fixa till frekvensgången som vi gjorde där, vilket då gör att när du sitter och lyssnar på jazz så blir det liksom, då kommer det inte låta så här bum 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 och att någon baston blir jätteplatt och försvinner, utan då jämnar man ut det så att det blir en mycket mycket jämnare basupplevelse. Och redan där så har man ju gjort det lättare för hörseln, för öronen att ta in den här musikupplevelsen, för att när vi har en jämnare frekvensgång, det har med psykoakustik att göra, så är det så här att, eller när vi har en ojämn frekvensgång så kommer de frekvenserna som är starkare än andra frekvenser, de kommer att maskera andra frekvenser. Det är någonting man använder sig av i MP3-kodning och snålkodning. Där kan man tycka så här att ja, nu spelar de här frekvenserna, då kan vi ta bort lite här borta för det kommer inte lyssnaren att uppfatta. Och så vidare och så vidare, så håller de på så där. Så när man har jämnat ut frekvensgången där, ja men då kommer man, om det görs på rätt sätt, så kommer man att få en annan upplevelse av hela musiken. Och framför allt när höger och vänster högtalare spelar upp exakt samma signal, ja men då är det mycket lättare för hjärnan att positionera det emellan högtalarna. Paff, där sitter sången som en fläskläpp. Så att det är den frekvensmässiga korrigeringen. Men det händer även andra, nu ska jag se vad min muspekare är. Man kan även göra andra saker. Jag ska bara ta lite vatten här för jag blir exalterad när jag pratar om det här. Och det är så att vi gör nivåmässig, frekvensmässig nivåkalibrering. Men sen kan vi också göra frekvensmässig faskorrigering. Och vad innebär faskorrigering eller faskalibrering? Jo, det innebär att du har en högtalare så här. Och ni som var på mässan nu, ni såg QLN-högtalarna och Audio Physics-högtalarna i samma rum. De var så här, lättare att böja sig åt det hållet. De var lutade så här och så spelar de, det måste bli ett rätt håll här. Så, diskant, mellanregister, allting blir spegeln för mig, bas. Så att då börjar de att spela bas ditåt. Och sen så kommer mellanregistret och så kommer diskanten. Och så försöker de att bygga ihop detta till en fasriktig, faskorrekt ljudåtergivning. För det är nämligen så att diskanten kommer att formas först. Sen tar det lite tid så formas mellanregistret. Och sen tar det ganska lång tid innan basregistret formas. Basvågen har mycket längre vågutbredning. Alltså det är längre frekvens... längre våglängder i basen, mycket längre. Det är bara det att, och de fixar med delningsfilter, ni som håller på att laborera med och bygger egna högtalare, ni vet exakt det här ni håller på och fixar. Steppresponsen ska vara korrekt liksom. Det är bara det att man kommer inte hela vägen i den analoga domänen med delningsfilter. Så här, man kommer faktiskt inte alls speciellt långt i jämförelse med vad man kan göra i den digitala domänen. Och det är där faskalibreringen blir riktigt intressant, exempelvis som Robins Trin of Altitude som han har, den hemmabioburken, marknadens finaste ljudkalibrering om du frågar mig. Nu installerar jag ju Trino-burkar och är utbildad på det systemet, men jag jobbar ju med alla kalibreringssystem, Dirac, Odyssey, Room Perfect, Arc Genesis, allihopa, Odyssey. Och Dirac spelar en egen liga, tycker jag.
Och den gör faskalibrering och den gör det väldigt bra. Och vad händer då? Jo, om ni tänker er högtalarlådan, buffen, frontbuffen, hela ljudet lämnar högtalaren, eller för er så kanske det ser bättre ut så, lämnar högtalaren uniformt tillsammans. Och det gör att anslag i basgitarrer exempelvis eller i kontrabas, vi följer med hela vägen från basen, hela vägen upp till diskanten eller en baskagge. Det bara sitter ihop på ett helt annat sätt. Och detta kan man inte komma åt i den analoga domänen. Man kan göra det bra, men när man gör en riktig högtalarkalibrering och en riktig frekvensmässig faskorrigering så är det är riktigt häftigt när det görs på rätt sätt. Och något som jag också har märkt, det är att de första reflektionerna, om jag är högtalaren, jag spelar upp ljudet, det kommer här till sidoväggen, det studsar och så kommer det till dig. Den första reflektionen, eller i golvet eller i taket, den sitter också ihop tidsmässigt, vilket gör att den inte stör lika mycket. Jag upplever det inte som det i alla fall. Så att det är 2 typer av kalibrering där. Så att man har den frekvensmässiga kalibreringen, man har faskalibreringen och sen, som man glömmer av, man har den personliga kalibreringen. Ja, men du gillar bas och du har ett par stora högtalare. Ja, men om du har kalibrerat dem, kanske fixat lite med rummet, som kanske inte så mycket som Robin har gjort, men lite grann i alla fall. Ja, men då kan du skjutsa på bas. Och det är du som bestämmer. Det är inte rummet som bestämmer hur mycket bas det ska vara. Och där är det verkligen någonting som jag tror att ni hemmabioentusiaster kan känna liksom. Där när ni satt upp hemmabio nere i källaren för första gången och bara, jävlar. Det var liksom källarrummet som bestämde hur mycket bas ni kan ha. För sen blev det bara jättemycket bas. Och sen då, när ni har byggt lite basfällor eller lite tjockare absorbenter och sådär, börjar ta ner efterklangtiden, sänker Schröder-frekvensen effektivt då också, så märker ni helt plötsligt att då var ni med och bestämde lite mer hur mycket bas, hur mycket subbas ni skulle ha. Så att det är också så att frekvensmässig korrigering, faskorrigering och den personliga korrigeringen. Och det kan vara så att kan vara världens finaste högtalare. I mitt fall tycker jag ett par TAD-högtalare. Men det är mycket fönster. Och visst, det kan ha lite draperier, men det är ändå sådär, det blir lite hårt tack vare reflektionerna från fönstren. Det är inget fel på högtalarna. Det är bara det att man måste då gör man en personlig korrigering. Ta ner lite övre mellanregistret i diskanten utan att tappa upplösningen. Man bara tar ner det så att det inte blir riktigt lika påträngande där. Hur enkelt som helst att göra när man kalibrerar, om man har bara ganska enkla kalibreringsverktyg istället för att gå och reta sig på någonting som gnager liksom. Ja, men blir inte ljudet platt och tråkigt när man processar ljudet där? Ja, men om man jämför här, om vi ska prata distorsion och så, jag ska ta upp rätt här. Om vi ska prata distorsion och hifi och sådär, så här kan vi ju prata om akustisk distorsion. Den är ju i många procent. Och när jag sen kan ta ner den hit så har jag sänkt den akustiska distorsionen rejält. Och framför allt om man tänker in båda högtalarna med varandra, att de ska spela ihop. Så att det där att man filtrerar ljudet, det är bara att välja rätt verktyg där. Och vill man vara i den analoga domänen, jag började där en gång i tiden med de finaste Meyer-filtren och jag hade jättefina analoga filter. Tills jag hittade bra digitala filter som fullkomligt sopade mattan med de analoga, enligt mig då. Men där, ni ska få lite tips, det kommer längre in. Nu blev det en ganska lång utläggning här, det var inte tänkt egentligen. I alla fall, men ni fattar, frekvensmässig korrigering, faskorrigering och den personliga korrigeringen är lika viktig som de andra. Tonkontrollerna, vad fan tog tonkontrollerna vägen? Det finns inte på någon utrustning längre. Vi vill ändra bas och diskant och grejer, eller finns på vissa, men ni fattar vad jag menar. Det ska vara så rent som möjligt. Nej, det ska låta så gött som möjligt. Det är det vi är ute efter. I alla fall, högtalarkalibrering i praktiken. Ja,
Då kommer vi till hemmabiobiten, ni hemmabiogänget. Ni har ju det inbyggt i era AV-processorer. Det kan vara Trinnov, vad heter de? Anthem, Arkham, Marantz, Denon, Onkyo, Yamaha. Finns en uppsjö av olika processorer och jag stöter på dem i stort sett allihopa. Så jag har kladdat på rätt många av dem, inte alla men rätt många. Och de är ju helt avgörande för att foga ihop högtalarna och subbasarna till ett homogent filmljud. När ni slår av kalibreringen, om ni har gjort en okej kalibrering och sen slår av den, då blir det ju i stort sett bara geggamoja av allting och subbarna bara spelar på och grejer har sig. Och sen finns det ju standarder man ska hålla sig till där också faktiskt i filmljudet, och det är ju, när jag tänker efter så är det ju också en av grejerna där verkligen högtalarkalibrering kommer ifrån. Ja, men det är ju alla biografer. Det finns någon sån här gammal, där alltid har funnits standarder av någon form. Sen så var det någon story att George Lucas var och reste någonstans in the Midwest och bara hoppade in på en biograf för att det var en av hans Star Wars-filmer som visade där, och sen var han flyförbannad när han kom ut för det lät ju skit. Och då satte han Tomlinson Holman, sin tekniker, på att utveckla THX-systemet först då. Tomlinson Holman Experiment, tror jag det stod för. I alla fall, och så vidare och så vidare. Så där har det ju alltid funnits kalibrering och X-kurvan för högtalarna bakom duken och allt sånt där. Så för det har behövts helt enkelt. I alla fall i en hemmabio för er hifi-fantaster som kanske inte har varit i en hemmabio och kalibrerat, så har man en mikrofon som man får med eller som man köper till, och så sätter man upp den, man har ett mätprogram och så sätter man upp den, gör ett antal mätningar och analyserar ljudet, mätningarna i en mjukvara, Dirac, Odyssey, Arkham och så vidare. Och sen gör man inställningar och sparar i maskinen, och sen så är man färdig där. Inom hifi, som jag också vill belysa lite extra här, för att ni hemmabiogänget, ni har ju koll på det här med kalibrering och hur viktigt det är, och framförallt att ni har tillgång till det. Hifi, det är inte riktigt lika självklart att det finns tillgång till högtalarkalibrering, men det finns bra utrustning som har det. Jag tänker belysa några av dem här för att ge er lite matnyttigt och något att fundera på. Vi ska se om jag delar. Så detta är för hifi-gänget. Då har vi först här Trinnov Nova som är Trinnov-kalibreringen. Jag har Robin som vi pratade med innan. Han har den här. Han har en Trinnov Altitude 16. Det är en hemmabioprocessor med 16 kanaler, och sen så kan man faktiskt få till 4 kanaler till här. Så han han har tillgång till 20 kanaler. Jag har storebrodern i mitt system här, men jag har ingen hemmabio, men eftersom jag är återförsäljare. Så det här är storebrodern, den har lite mer digitala möjligheter och kan byggas ut med ännu fler kanaler. Men för er hifi-gäng, om ni är intresserade av Trinnov, som jag gärna berättar mer för er, det är bara att kontakta mig när vi tar ett samtal, så tycker jag att den här Novan, som egentligen är en studioprodukt, jag har den här framför mig i studion här, som är en enrax, så ni ser att den ser inte ut som en hifi-burk, men den har jättebra funktionalitet. Så man har SPDIF och man har även digitalt Dante, nätverksljud in, och sen så har man 6 utgångar. Och här kan man då köpa den i stereovariant. Man kan använda alla utgångarna, men man betalar för Trinnov-kalibrering i stereosteg. Så att den här kostar 50 000 med den unika mätmikrofonen som de har. Nu glömde jag att ta fram min, men en tredjedel av Trinnovs magi. Vi ska se om jag kan få fram en bild på micken. Här ser man micken. Det är en... Nu ska vi se här. Nej, då ville den öppna. Det är jag som ursäkta. Vi ska se här, vi får till. Här. Den har 4 kapslar. Och det gör att Trinnov-systemet kan mäta av tredimensionellt i rummet exakt vad alla högtalare och subbasar är på 2 centimeter och 1 grad.
Och det är klart, det har man nytta av även i stereo, om man kör stereo eller stereo är 2 subbar. För det är också så att när man flyttar mikrofonen och gör en ny mätning så vet den ju om exakt var mikrofonen är någonstans i rummet. Och det är också väldigt intressant information för kalibreringssystemet. Så Trinnov Novan här, den kan jag berätta mer om en annan gång. Men i alla fall, det här är den kan man absolut, jag har gjort i hifi-installationer med den, det blir kanonbra. Då har man marknadens finaste kalibrering, tycker jag, högtalarkalibrering. Och den kan göra base management och sånt om man har subbasar så att man inkorporerar dem på rätt sätt. Kanonburk, verkligen. Men om jag skivspelare, säger du. Jag kör med skivspelare, jag är helt analogt. Ja, går att fixa då också. Då säljer jag ett jättefint RIA-steg här, RIA-filter från sydkoreanska Sotem, Soul of the Music. Och så att då kör man in signalen här, man har lite inställningar här, man kan ställa lite kurvor och kapacitans och grejer för att anpassa efter just den skivspelaren och det man själv kör. Och sen så kan man då ta den utgången och skicka in här på de här ingångarna och sen så gör man den digitala processingen. Man får hacka i sig då att ljudet blir digitaliserat. Men jag brukar kivas lite med vinylgänget och säga att det finns inget medium som är så filtrerat som vinyl är. Eftersom man har RIA-filtret och lägger på jättemycket bas och tar bort jättemycket diskant vid avspelning och motsvarande tvärtom vid när man tillverkar vinylerna. Hur som helst, så där har vi Trinnov. Sen så var jag utanför Växjö förra veckan och kladdade på en sån här Eversolo A8. Jättekul. Jag kalibrerade hemmabio, Dirac Art och så hade kunden en sån här för att spela upp musik. Och det var då jag märkte vilka möjligheter denna hade, för att den har väldigt, väldigt mycket kalibreringsmöjligheter i sig. Detta är den näst finaste burken. Den har ett listpris på 23 000. Jag börjar sälja dem nu för jag tyckte den var så jäkla bra. Så att, och jag är sådär, jag säljer grejer som jag tycker är bra och som jag kan hjälpa mina kunder med. Så det här Eversolo ska ni kolla upp. Och är det så att ni är sugna på att köpa så kontakta mig, för det jag kan ge som inte hifi-handlaren kan ge på samma sätt, det är att jag kan förklara hur ni gör högtalarkalibreringen i dem. De har lite olika produkter här. De har en A10, denna ligger på 40 någonting, 42, 43 eller vad det var. Så det är deras flaggskeppsmodell om man vill upp där. Denna har ESS-omvandlare. A8 har faktiskt de finaste AKM-omvandlarna som är diskret uppbyggda. Trevligt. Jag håller på att få hem den här nu för test. Z10. Jag vill nämligen kolla hur bra deras finaste DAC är mot mina DACar som jag har. Så den här kommer det kanske något test på framöver. Jättetrevlig, väldigt fint uppbyggd. 3 linjära nätdelar, R2R, analog preamp med resistorbrygger och hej och hå. Den har inte kalibrering, läste jag mig till, men de här A8 och så finns det också en A6 Master Generation 2. Denna kostar 15 000 spänn. Och då är det en streamer, det är DAC, det är preamp och det är rumskalibreringsmöjligheter i den. Väldigt bra sådana. Yes, nog om reklam för dem. Vi går vidare här till Mini-DSP, känner ni säkert till. För hemmabiogänget så kommer det ju en ny här nu, den här Tide 16 som är deras potentiella kioskvältare som då innebär 16 kanaler Dirac Art-kalibrering för $4,000. Nu är den out of stock och det är väl frågan när de, för det är väl huggsexa på den. Men som sagt, väldigt prisvärt då om du vill väldigt prisvärt om du vill ha en AV-processor 16 kanaler. För hifi-gänget, då skulle jag vilja säga så här, kika på den här, $1,300. Här har ni en kanonburk med
Ni har då, jag har lite mörk bild här på min skärm i alla fall, men ni har SPDIF och AIS-EBU in och ni får ut 4 analoga kanaler och ni får faktiskt ut det digitalt här, 4 kanaler på SPDIF om ni vill, om det nu är så att ni har en extern jättefin DAC. Här kommer ni också åt kalibreringsmöjligheter. Inte lika mycket som Eversolo, men det går att göra väldigt, väldigt bra grejer här i. Tar ni mig på besök så kan jag göra kanonkalibreringar i en sån här, absolut. Sen så tror jag att det är bättre omvandlare i denna, jag är rätt så säker på det, för här sitter det också. Och framförallt i A8 så sitter det fina AKM-omvandlare. Här är det något annat, jag minns inte om det var lite enklare ESS-omvandlare eller vad det var i denna. I alla fall, och för hemmabiogänget, för nu pratar jag ganska mycket hifi, ni som har multipla subbar och kanske kör Odyssey-kalibrering eller ni har inte möjlighet att kalibrera varje subbas separat. Ni kanske har en äldre Marantz-burk eller en äldre Denon-burk så ni har Odyssey-kalibrering och då får ni kalibrera, då mäter den ju subbasarna ihop, vilket är lite trist. Ja, men då kan ni exempelvis, det här känner ni till, men då kan ni gå på en sån här liten burk. 2x4 HD-burken för liksom, ja men det är 3000 spänn, 3 500 eller någonting när man köper den. 2 kanaler in analogt och även faktiskt digitalt när jag tänker efter, just det. Det kan vara ljudkort också. Och sen 4 kanaler ut. Här med en sån så kan ni göra kanonbaskalibrering med era subbar. I can tell you. Riktigt, riktigt bra kalibrering. Som sen ni gör i förväg och sen så ser bara ert Odyssey-system en väldigt, väldigt bra subbas. Så ni skickar ut en kanal. Så ni skickar ut en kanal in här och sen då kan ni ha upp till 4 subbar. Kanonburk för ändamålet. Sen så pratar jag med Torbjörn häromdagen. Jag håller ju såna här kostnadsfria videosamtal. Ni kan boka 45 minuter videosamtal med mig så går vi igenom era grejer och ni kan filma rummet lite så får jag en upplevelse av hur det ser ut och så pratar vi lite vad jag kan hjälpa till med. Och då berättade han om att han kör en sån här Vim-burk och de här är ju verkligen inte dyra. Och i de här Vimmen, nu vågar inte jag säga exakt vilka funktioner som finns i vilken. Det kan ni googla er fram till. Fråga ChatGPT, nej fråga inte ChatGPT, kolla på hemsidan istället. Och som sagt, han gör rumsmätningar med hjälp av iPhonen och sen så gör den korrigeringsfilter och det blir bättre, sa han, och så förklarar jag att ja, men okej, fattar, men det finns förbättringsmöjligheter där med hur man mäter och så, men i alla fall bara den grejen att de har lagt in det i de här och det här är ju några tusingar liksom för en sån här liten burk och finns ju lite olika varianter här då så det är burkar. Men det är faktiskt så att vissa av er har möjlighet att göra högtalarkalibrering utan att ni vet om det. Och då kommer vi till Roon. Och Roon, för er som inte känner till det, det är ett av de bästa uppspelningssystemen för musik. Och det man gör då det är att man har en Roon-server. Det kan vara en sån här fin Nucleus-server, deras egna som de bygger och den kostar 25-30 000. Och jag säljer såna här Sotem-burkar som kostar 150 000. Eller så köper man sig en Synology-server, en vanlig NAS. Det gäller bara att det är en Intel-processor i den, men det är det alla nu för tiden. För några tusingar stoppar i en hårddisk, drar igång en Roon-mjukvara, en Roon-server, den är gratis. Och sen startar man Roon i sin telefon och så kan man konfigurera alla era enheter som är Roon compatible, Roon ready heter det. Och det är era dackar och de här små streamerserna. Så allt sånt är Roon ready. Det är i princip som att det är Spotify Connect kompatibelt. Och då dyker de upp ungefär som era Sonos-högtalare så där i telefonen. Och det som Roon kan göra här är att om ni loggar in, ni kommer inte se det i telefonen och jag tror inte man ser det på iPaden heller. Men går ni in med datorn eller med laptopen så får ni upp DSP-inställningarna. Här kan ni börja slå på parametriska EQs
Och lyssnar ni i hörlurar så kan ni slå på lite crossfeed mellan höger och vänster lur om ni vill att det ska låta lite mer inom parentes högtalarlyssning, att det inte ska vara så här superseparerat och så vidare och så vidare. Och de har lite fler olika filtergrejer. Och hur bra blir det? Nej, men jag var hemma hos Andreas, ska se utanför Göteborg. Ska se om jag kan få upp, jag för mig jag la en bild på det här. Ska bara hitta, ja. Då ser det ut så här. Jättefina, de finaste Paradigm-högtalarna, 9H. Jättefin elektronik. Nu hade jag med mig en Trinnov Amethyst där och visade. Men jag använder ett sånt slutsteg själv och jag använder den preampen själv. Audioanalog. Och han har givetvis 2 av varje och nu har han ännu fina grejer. I alla fall, kanonfint system. Och vad ser vi här? Mattan är här. Check och bock på mattan. Vi har fixat lite med akustiken här. Men högtalarna står asymmetriskt. Jättehärligt vardagsrum, brutet tak, halvbrutet tak. Här ute så ser man, är det utsikt över en jättefin sjö. Kanonläge på huset. Men högtalarna står asymmetriskt så de här mäter ju ganska olika. När jag hade gjort en av mina högtalarkalibreringar helt enkelt och spelade upp det. Jag tror att jag har någon bild där sitter jag och jobbar. Jag är väldigt nöjd med, det ser ut som att jag är väldigt nöjd med min kalibrering. Men i alla fall, när jag var färdig där och spelade upp för honom så fick han tårar i ögonen. Och för han blev så glad. Han fick liksom glädjetårar. Och jag tyckte också att det blev väldigt bra. Men han var jättenöjd med den Roon-kalibreringen jag gjorde där då. Jag tycker att Trinnov-kalibreringen tar det till nästa nivå. Framförallt nere i basområdet. Men alltså, så att ni som har Roon, ni har redan fantastiska möjligheter att göra högtalarkalibrering. Så här, det är i alla fall några exempel på vad man kan göra. Och som sagt, Trinnov och Eversolo, de säljer jag. Det får ni gärna handla av mig, för då är det inte... När ni handlar grejer om mig så hjälper jag er med och förklara för hur grejerna ska installeras. Och är det så att ni vill boka min hjälp så gör ni det. Så att det är inte den här grejen som det kan vara ibland för er kanske där ni köper grejer och hoppas på det bästa. Utan jag hjälper er att få till de grejerna som jag tror funkar bäst för er. Och så får ni ta det på den nivån hur långt ni känner att ni vill ta det helt enkelt. Men utrustning för att komma igång då. Vad behöver man för någonting då? Jo, men det ska jag visa här. Nu ska jag se här. Och det är så roligt för att jag har suttit i 3 dagar och förberett den här presentationen. Och det är så roligt för mig för ni lär er förhoppningsvis saker om mig, men jag lär ju mig saker också för jag måste ju koka ner det på en nivå som liksom är vettig även för er. Min mätmikrofon kostar ju 30 000 eller mitt mätsystem kostar 50 000 och det är klart att det är ju inte intressant för er att köpa det, men jag som använder det hela tiden vill ha den kvaliteten på mina mätningar och det gör verkligen skillnad också. Det tror jag att Ola, du är med här när vi satte upp, när vi gick ifrån din U-mic och gick över till min Brylo kärmätmick och jag bara gjorde en snabbmätning och du bara tittade vad fan var det som hände? Och så är det, att det är klart att ett kalibreringssystem blir ju aldrig bättre än sitt mätsystem. Kvaliteten på den, det säger ju sig självt. Det är ju som att du är hos tandläkaren och de gör tar en röntgenbild. Om den är suddig så spelar det ingen roll om de tar 10 sådana. Du har 10 suddiga bilder. Det kommer inte att bli en skarp bild ens när du försöker interpolera, bygga ihop dem. Men det sagt, så för att komma igång själva så är det så här att ni behöver ha en mätmikrofon. Och det är klart, det är ingen idé att köpa sådana fina grejer som jag har och ni vill ha något som är praktiskt och enkelt att använda. Så mitt tips det är, köp ett riktigt mikrofonstativ också. Beställ på Amazon eller gå gärna in till er lokala musikhandel om det fortfarande finns någon sån i närheten.
spela lite elgitarr och sen köp ett riktigt mikrofonstativ så att ni kan placera runt micken. Jag ser så roliga lösningar ute hos er och framförallt är ju den här klassiska för er Odyssey-användare, det här lilla papptornet som man bygger ihop som ser ut som en liten Tintin-raket liksom. Och som man då ska placera den här micken på. Bedrövligt. Bara köp ett litet mikrofonstativ eller ett litet kamerastativ också. Kolla så att det är rätt gänga liksom. Det kostar liksom, gå in på Scandinavian Photo eller någonting och bara köp ett mixtativ eller kamerastativ någonstans liksom. Så att ni kan flytta runt micken ordentligt utan att liksom balansera den på kuddar och grejer. I alla fall. Det ni behöver för att komma igång, det är en UMIC 2. Och den ser ut så här. Och det är en USB-mic. Det är en kinesbyggd mikrofon så att det är allt i ett. Det är en helt okej mätmikrofon. Och sen så är det en USB-C-kontakt där. Och sen köp gärna till en längre sladd. Det kan ni köpa på Amazon för 200 spänn liksom. En USB-C eller vad ni nu vill ha till laptopen. Också så att ni kan flytta runt den utan att liksom sladdlängden tar slut. Och det som ni gör med denna, det är att den kopplar ni rätt in i laptopen. Den kommer dyka upp som ett ljudkort, som en ingång. Och sen är det klappat och klart där. Det finns en kalibreringsfil till den och sådär som ni kan använda i programmet. Och allt sånt där, det finns det i YouTube-videos på. Det är bara att söka. Och vad behöver ni till den då för att mäta? Jo, och också så här. Hur får ni ut ljudet då? Jo, i princip alla av er har en streamer eller hifi-DAC eller liknande som har USB-ingång. Så det är samma sak där. Koppla en USB-sladd till USB-ingången på eran hifi-DAC eller eran AV-processor eller vad det nu är, säger jag och låtsas som att alla har stöd för det. Det vågar jag inte säga egentligen. I alla fall, men i hifi-gänget så kan ni med största sannolikhet koppla en USB-sladd rakt in i eran hifi-DAC och så dyker den upp som ett ljudkort. Och vad behöver ni för program då? Jo, då behöver ni Room EQ Wizard Rev. Det här är som höger arm för mig. Det finns andra mätprogram också, men detta är gratis. Och det som är häftigt med detta programmet är att om man läser på så kan man både göra mätningar och kalibrering i detta programmet. Andra mätprogram är bra mätprogram, men här är det tutti i detta. Man kan faktiskt göra väldigt schyssta högtalarkalibreringar i Rev. Så det här tankar ni hem gratis, installerar, samma sak där. Det finns massa instruktionsvideos på, jag tror till och med kollar man bara ner här är vi igång, hur använder man Room EQ Wizard och bla bla bla. Och också hur i tyska också man vill ha, och hur man, här står det hur man gör med subbasnivåer och man gör faskorrigering och subbas. Ja, det var någon av er som frågade om det faktiskt. Ja, men titta på videon här, börja där. Franska, alla möjliga språk. Och det finns också videos på hur man ska tolka. Hur tolkar man de här mätningarna, detta nu då? Och vad är detta för någonting? Ja, men då finns det videos på det. Och helt okej manual också. Väldigt, väldigt kompetent program. Och då kommer ni igång så att USB utifrån laptopen, in i DACen, hifi-DACen och UMIC 2 också in i laptopen. Och sen är ni igång och mäter. Och men all right, men då är vi igång och mäter. Och sen då, men när det gäller själva kalibreringen då, hur gör ni då? Ja, men det blir lite snårigare för hifi-gänget, för ni har så olika typer av utrustning. Hemmabiogänget, ni har ju redan inbyggt och ni sitter ju och kalibrerar och testar och kollar på YouTube-videos och sådär, och det är precis så man ska göra. Experimentera, bara spara olika preset och bara testa och bara kör på. För hifi-entusiasten då, så det blir att läsa på vad din utrustning klarar av. Ja, kör du Roon redan, grattis! Då kan du köra igång så fort du har skaffat micken. Och vill man bara testa lite, om man verkligen bara enklaste vill börja lite och testa. Nu ska vi se här.
stängde jag ner den? Det kanske jag gjorde. Häng kvar en sekund här. Så kan man också göra så här bara. Man kan ta hem ett program som heter Foobar 2000. Det är som en modern variant av Winamp, ni som kommer ihåg Winamp en gång i tiden. Ja, men det är också en gratis mjukvara, kan göra väldigt, väldigt mycket saker. Här lägger ni in era musik då, den kan spela högupplöst och alla möjliga format och sådär, beroende på vad ni har för DAC kopplad. Men det intressanta är att här kan ni gå in på Preferences, poff, så går ni in under Playback, här ställer ni ert ljudkort. Där här ställer ni in er fina Hifi-DAC för att spela ut ljud. Men så går ni på DSP Manager och här kan ni börja lägga på digitala effekter. Och det går att tanka ner fina, för det är resamplers och det är allt möjligt vad man nu vill göra med ljudet. Men här kan man bara köra igång en equalizer. Så är man igång. Det är liksom en 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 bands grafisk equalizer. Och då är det bara att spela upp musik här ute och så kan man börja dra här. Ja men du, den där bastonkontrollen som inte fanns längre. Hur låter det om jag drar på lite bas då? Bara börja experimentera lite. Eller det där fönstren, vad var det? La de på diskant och grejer? Ja men ta ner lite här vid 3,5 och lite så då. Så kanske det försvinner lite hårdhet och så lite diskantfnissel om det skulle vara så. Eller det kanske är att högtalarna är lite trötta, så prövar man att dra på lite. Allting är tillåtet, låter det bättre så låter det bättre. Här är ni liksom igång också och bara kan experimentera och testa lite, det kostar ingenting. Bara se till att ha lite offline-filer som ni har köpt på Qobuz eller om ni har tankat hem eller ni har rippat in era gamla CD-bibliotek och sådär. Så att liksom experimentera liksom. Lyssna vad som händer. Och det finns som sagt finare EQs och sånt och man kan lägga in VST, ni som håller på lite med musik och sånt där, man kan lägga in VST-pluggar och sånt om man vill också, såna rappers. Så att man verkligen kan få in riktigt, riktigt fina digitala filter och processing. Ja, så testa det fram. Så här är Matnyttigt, ni har fått lite tips på hårdvara, ni har fått tips på mjukvara, gratis grejer, hur ni kommer igång och börjar experimentera lite. Sen fick jag härifrån Torbjörn, tack för frågan. Vi ska se, där fick jag den lilla frågan, Hifi-system med subbas då. Hur gör man då? Ja men tack Torbjörn för den frågan. Det är ju en webbinarserie i sig. Så att jag kan inte gå in exakt på hur man gör det här. Men däremot så kan jag säga så här att när jag pratar med Hemmabiogänget, ja men ni vet hur subbasarna ska integreras och det gör eran AV-processor. Och i de flesta systemen Dirac och Anthem eller Arkham, Arc Genesis och de här olika, de mäter subbasarna separat och de är inne och fixar och donar, och Trinov också inne och fixar och donar, och även Odyssey, de nyare burkarna. Och så gör systemet det åt dig. Men inom Hifi, det ser så olika ut hemma hos er. Det är kopplat på alla möjliga sätt faktiskt, om jag ska vara ärlig. Och tyvärr så finns det ju en tillverkare som heter REL och som liksom rekommenderar att man ska koppla in subbasen, eller subbaserna, men säg subbasen med högtalargafflar på antingen på högtalarna då eller på förstärkaren, och sen då ta högnivå därifrån och in i subbasen. Och de går till och med så långt så att de säger att ja, vi gör det för att du ska få samma sound som förstärkaren har. Vi säger att du har en rörförstärkare eller någonting. Och det är helt fel sätt att koppla in det på. Och för mig, enda anledning till att de säger det, att de ger de rekommendationerna, ja men det är ju för att det ska vara enklare för dem och Hifi-handlaren att sälja subbasen till det. Det är inget fel på själva subbasen förutom att det inte har rätt funktioner. Utan en subbas, så ni som har integrerat det så, det är inte ert fel. Ni har fått de rekommendationerna, man går på tillverkarens rekommendationer såklart. Men i det här fallet så är det helt fel.
För det som händer är att när du kopplar in den här stora rälssubben med dubbla 14-tums element och kopplar den på högtalargafflarna, så den får full range-signal. Dina högtalare har fortfarande full range-signal. Det som händer är att du får ju dyka på den här lågpassfiltreringsratten och dra ner den till 30, alltså så långt ner det går. Det vill säga subbasen spelar bara upp till den frekvensen och sen faller det av. För där börjar dina golvare att spela. De spelar också 30 Hz. Det är inte lika starkt och prominent som subben, men de är där och spelar. Och det gör att i vissa frekvenser, i basfrekvenser, så kommer subbasen och den högtalaren som står närmast, då kommer de jobba ihop. Men kanske den andra här borta kommer de jobba ur fas med varandra, kommer släcka ut vissa basfrekvenser, förstärka andra basfrekvenser, vilket var det där vi ville komma ifrån med högtalarkalibrering. Så att det är helt fel sätt att koppla in det på. Och det blir ju också så här att om man nu ska vara hiffy så kopplar du in en last på, subben har ju en last, den lastar ju ner slutsteget och jag tycker att det hörs. Men det kan du prova själva med och bara ta den i och ur, lyssna på någon, dra ner volym, om du har det kopplat så här, så dra ner volymen på din rälssub helt och hållet, bara koppla i och ur gafflarna, sitta och lyssna på någon bra Nora Jones eller någonting, lyssna på vad som händer med kontrabasen och så rapporterar du till mig om du har någon skillnad där. Jag tycker att det påverkar ljudet. Så som man ska koppla in en subbas, det är, och jag blir helt exalterad, jag måste ta lite vatten. Det är att man ska göra ett base management. Och hur gör man det då? Jag hade inte riktigt tid att göra en pdf eller en powerpoint på det, utan jag gör bara så här. Ni ska se här. Jag tittade på Bios sida av alla ställen, så det var kul att man får lite nytta av dem. Men i alla fall, subwoofer tweaking for beginners. Ear fluff and ear candy. Ja, vi får väl hacka i oss den. Det är inte jag som har skrivit det är dem. Men tanken är så här. Man kör signalen och strunta i hur detta görs nu, utan tänk bara principen. Ni har signalen, det är vänster kanal här. Ut så går delar av den, filtreras och går till dina högtalare. Säg att den här delningen är på 60 Hz gränsfrekvensen eller den är på 80 Hz, någonstans där. Medan då till subbasen så är det motsvarande att den spelar så långt ner som möjligt och så upp till 60 Hz och sen så faller den av. Och då ska vi se om vi kan ta fram, den var väl rätt okej, va? Precis, nu ska vi se om jag får ha kvar den. Så här ser man principen. Subben spelar de låga frekvenserna, sen så går det en delning, den är lite högt här tycker jag, men vi säger att den är det. Och sen så går det över till högtalarna. Och vad händer då? Jo, då har man skapat sig ett base management system. Så subben som är designad för att spela lågbas, den är väldigt, väldigt mycket mer effektiv på att göra det än vad dina golvhögtalare är. Och framför allt så kan du placera den någonstans i rummet där den fungerar. Det kan du inte göra med högtalarna. De kan du bara tangodansa lite fram och tillbaka med, för att annars så påverkar du andra saker för mycket. De kommer i princip över hamna där de hamnar. Subben kan du laborera med. Den kanske hamnar bakom dig eller den hamnar i ena hörnet för att ge en skön basförstärkning, för du behöver det för det är ett stort rum och subben inte är så stor. Och vice versa, så du kan flytta runt den. Och den här är ju designad för att spela lågbas och den kan vara sluten och det kan vara 1500 watt klass D-steg i den medan du driver detta på ett 50 watts rörslutsteg eller motsvarande. Och så att subbasen tar hand om lågbasen, men så kommer man till nästa viktiga grej. Och framförallt, här behöver du inte skära av den vid 30 Hz, utan denna kan spela på upp till 70-80. Den behöver inte spela upp så här långt upp ovanför 100 som de har gjort här. Här är ju gränsfrekvensen någonstans vid 110. Det är lite långt upp. Men vi säger att detta är 80 då. Så liksom då spelar ju den på här. Och sen högtalarna, ja men de slipper ju att spela, högtalarnas baselement slipper att spela de 2 lägsta oktaverna i musiken. Vi säger det mellan 20 och 40 Hz och 40 och 80 Hz.
Och vad händer då? Jo, slutsteget behöver inte alls spela lika starkt. Det blir mycket mer dynamik och kraft kvar i slutsteget till att börja med. För den behöver inte spela den här basenergin som egentligen är den stora delen av att förstärka upp högtalarljudet. Och sen så behöver ju baselementet på dina högtalare inte alls spela lika hårt heller. Väldigt, väldigt mycket lättare faktiskt, vilket man både ser och hör. Och vad händer då? Jo, min erfarenhet är att någonstans härifrån, vi säger 100 Hz då, nu är det var lite dum bild här, men vi säger då här någonstans, hela den här biten här, 100 upp till 250-300 Hz, där mycket av grundtonerna ligger i musiken, blir mer dynamisk för att högtalarelementet, baselementet behöver inte alls jobba lika mycket. Slutsteget behöver inte jobba lika mycket. Det häftiga är att det gör att även mellanregistret här oftast upplevs som luftigare. Ni som har lyckats med att integrera subbas med högtalare, jag tror ni vet vad jag pratar om här. Jag tror ni har upplevt det också. Men här har vi inte gjort någonting. Nej, men om hela högtalaren drivs av samma slutsteg så finns det mer kraft och dynamik kvar i slutsteget, och det tror jag hörs här uppe. Men jag gjorde en demo i somras med jättefina ATC-högtalare, aktiva, deras minsta trevägare, SCM25A, VAC Pro version 2. Och till dem hade jag en ATC 12-tum sluten sub. Och sen hade jag integrerat, man kan integrera det i subben om man vill, den har analoga filter, men jag gjorde det med en sån här Trinov Nova som jag visade innan där. Och det intressanta är att de här högtalarna var ju aktiva, som hade en förstärkare för baselementet, ett för det fina ATC-mellanregistret och ett för diskanten. Och så att mellanregister och diskantförstärkarna spelade ju rent tekniskt exakt samma signal med eller utan sub. Men det var ändå skillnad, och ganska markant skillnad faktiskt, när jag växlade mellan subbas och utan subbas. Och jag förklarar det på det sätt, för mig själv i alla fall, att det är psykoakustiskt. Det är så här att framförallt jag vill gärna prata om ljud och beskriva det i olika frekvensområden och ditten och datten. Men det gör ju inte våran hjärna. Den hör ju bara ljud och tar in det och tolkar det. Det är väldigt personligt. Det är baserat på vad vi har för erfarenheter. Om det är så här att du har gått på mycket konserter eller du sjunger i en kör, exempelvis i kyrkan, som rätt många gör, ja men då har du omedvetet så har du tränat din hörsel där väldigt, väldigt mycket i jämförelse med någon som inte gör det. Och den här, hur vi upplever saker och ting psykoakustiskt, när det sitter ihop, är mer dynamiskt i den övre basen och lägre basen också, för det är djupare basen för den delen. När det där sitter ihop bättre, då kommer det att öppna upp mellanregistret. Och det var en liten passus här, men det var väldigt roligt när jag gjorde det här testet. Vi ska se, har jag en bild på det? Nu blir jag lite sugen här och visa en bild. Häng kvar en sekund. Det här ATC-systemet, det var kul för jag visade det både för, alltså jag är inte inloggad där. Så visade det både för några studiorävar, alltså studiotekniker, mixtekniker, blandat med några härliga hifi-entusiaster. Jag tycker det är kul, precis som här, vi mixar och gör roliga saker tillsammans. Och men det var jätteroligt för att vid olika tillfällen, jag hade flera sittningar på det här. Så kom det in hifi-entusiaster, gubbar, som jag har träffat innan när jag har kört demos. Och båda två på varsin sittning, ingen namn, ingen glömd, ingen nämnd, ingen glömd, sa så här, jaha, subbas, vad ska man med det till? Ja, men du ska få lyssna. Och sen så nu ska vi se, snart hittar jag den här. Den som väntar på något gott.
Då hade de lite förutfattade meningar mot subbas och det kanske var för att de själva har provat att installera en subbas och kanske koppla den på högtalargafflarna också, så en rälsub, vem vet. Här har vi en bra bild. Nu ska se om jag kan få upp en hel bild på den. Får jag lov att göra så? Ja, det får jag. Här, den som väntar på något gott. Jo, här hade jag det här systemet. ATC SEM25A Pro Make 2. Jättefint ATC-mellanregister. Bland det finaste man kan bygga där tycker jag. Liten aktiv låda, 12-tums-subben. Och sen så hade jag byggt ihop det. Där ser man min Trinov Nova som jag byggt in i en låda framför hans huvud. Och när hifi-gubbarna såg den här subben så ska man med den till. Men då gjorde jag så här att först så spela skiten ur dem med att bara spela väldigt bra musik och sådär, hela systemet. Sen så sa jag så där, nu ska ni få lyssna bara på högtalarna. Det var Trinov-kalibrerat så jag gick från Trinov-kalibrerat med sub till Trinov-kalibrerade högtalare. Och så lyssnade vi fram och tillbaks och så sa jag så här, nu är det med sub, nu är det utan sub. Ja. Och då sa båda två vid varsin sittning då, ja, jag tycker det låter bättre utan sub. Ja, men vad bra, sa jag då. Då slipper du köpa subben av mig, sa jag då lite på skoj. Ja. Sen fortsatte vi att lyssna. Men de utmanade mig, då utmanade jag dem tillbaka. Så då sa jag inte vilken som var vilken, utan jag sa bara, nu lyssnar du på 1 och nu lyssnar du på 2. Och jag hade ju kalibrerat subben så att, ja, om de verkligen hade bara velat lyssna på ifall subben var med eller inte, så hade de ju kunnat ta det på att det blev lite fylligare. Ja, men tack så mycket du som Mattias. Jättebussigt att du tittade in. Jättebussigt. Jo, och då så växlade jag bara utan att säga vilken som var vilken. Och jag hade kalibrerat det så att det fortfarande var väldigt balanserat. Jag tror inte de hade upplevt subbas i TIFI-sammanhang på det sättet, men kalibrerad subbas. Så båda två, anekdotal, men båda två sen sa ju så här, ja, 2:an är bäst. Ja, men det tycker jag också. Och det är den med subbas. Och innan jag sa det till dem så berättade de att ja, men det var fylliga, eller det var mer dynamisk sång och i mellanris. Allt satt ihop bättre. Och det gjorde det. Och det var ju av den anledningen att baselementen, subben här, jag tror att jag delade. Det finns ingen fast frekvens för det där. THX-delningen för hemmabio är ju 80 Hz eller tycker de att det ska vara. Men det beror på rummet, det beror på placeringen. Man kan jobba med lite grann med vad man har för kvartsvågsutsläckning och sådär bla bla bla. Så jag tror jag landade på 70 Hz, 65 eller 70 Hz för mig. Och då tog detta hand, så den första nedersta 1,5 oktaven togs hand av subben och sen delades upp ett. Och ändå, och här var det ju aktiva, det jättefina klass AB-slutsteg här på typ 125 watt eller något till mellanregistret och typ 60-65 watt till diskantelement eller något sånt där. Eller om det var 65 och 25. I alla fall, fina slutsteg. Och fastän jag då hade att jag förstår att den här blir mer dynamisk när den inte behöver spela den lägsta 1,5 oktaven. Det fattar man ju. Men det hände grejer i mellanregistret och de spelade ju egentligen exakt samma signal i princip. Och ändå blev det mer dynamiskt. Och det är där det blir intressant liksom att man kommer in på det här psykoakustiken liksom. Så att, och ni förstår ju redan nu hur jag snackar igång med på det här med subbas. Men jag tar gärna den diskussionen med er att, liksom vi kan ta ett videosamtal på det där du och jag Torbjörn så pratar vi om det vidare helt enkelt hur man, och det får väl bli att jag kanske, om ni tycker det här webbinariet var intressant så kanske jag gör fler webbinar och då skulle jag kunna ta och prata om subbas bara, det är ett jättestort ämne. I alla fall, så det var lite grann om subbas. Har du rälsub eller någon annan sub kopplat in med högtalargafflar, ja, men då ska du göra det på ett annat sätt. Du har mycket att vinna där. Du kommer använda subbasen mer. Du kommer att använda högtalarna mer på rätt sätt. Och det är faktiskt, när det görs rätt så är det win-win. Och då när jag kommer på besök, då, hur funkar det? Ja, men då tar jag med mig min fina mätutrustning. Jag lyssnar in med hur det låter hos dig.
och sen så börjar jag mäta och kalibrera systemet. Och det tar sin tid och det landar alltid på en arbetsdag. Oavsett om det är en hemmabio eller ett hifi-system. För vi sitter och pratar och ni har en massa frågor och vi pratar akustik och det ena med det andra. Och jag försöker svara på allting. Så att och jag vill inte stressa den processen, för jag lyssnar väldigt mycket. Jag önskar att jag hade haft en ISO-standard på hur jag gör det, men det är väldigt intuitivt för att alla era system är så olika, både när det gäller hifi och hemmabio. Det finns inte ett system som är likt ett annat system faktiskt. Och det är också det som gör mitt arbete så otroligt roligt. Det kan vara jobbigt ibland, för ibland får jag verkligen ha Sherlock Holmes-hatten på liksom. Men slutresultatet vill jag poängtera, det är alltid baserat på hur det lät när jag börjar kalibrera. Det vill säga att jag försöker inte ändra soundet på dina högtalare. För det är något som du någon gång har valt för att du gillar det, förhoppningsvis. Utan jag förfinar ljudupplevelsen och tar den till nästa nivå och får högtalare och rumsakustik att spela i harmoni med varandra. Ta det så långt som det går, du får tips vad du kan förbättra och ibland så kan det också bara vara bra att få de där extra par öronen som liksom lyssnar och bedömer systemet från en annan erfarenhet liksom. Det kan vara guld värt. Ja, det händer ju att jag hittar trasiga grejer och så ibland, men då blir det i alla fall hittat liksom, och så kan man byta ett baselement eller sådär, så man kanske bara har känt att det är något som är lite konstigt, men man har inte kunnat ta det längre än så. Men som sagt, jag vill återigen slå ett slag för min YouTube-sida där ni kan se Robins rum som vi pratade med innan. Jag ska se var den hamnar någonstans. Här kan vi där. Och sen så har jag pratar lite Dirac Art och sånt. Jag vet att en del av er vill ha info om det. Det kan jag förstå. Jag håller också på att lära mig Dirac Art. Det är väldigt, väldigt spännande kalibrering, måste jag säga. Älskar Trinov, men Dirac Art också riktigt, riktigt, riktigt bra. Här pratar jag och Robin om att kombinera hifi och hemmabio i samma rum. Och Jonas här har byggt en helt egen hemmabio med högtalare och allting. Tutti, också spännande tycker jag. I alla fall, så där finns det att kika lite på vad jag är för filur och hur jag jobbar och lite också vad jag ger för resultat. Och glöm inte att prenumerera där också på kanalen. Ja, men nästa steg då? Jo, men vill du ha min hjälp så boka ett gratis 45 minuters videosamtal, så kikar jag på ditt rum och din utrustning och så berättar jag hur jag kan hjälpa till. Vi ska se, där har du en QR-kod som du kan scanna med telefonen och fylla i sen. Men det finns också, inte ni som fick mejlet sist nu, men ni som har registrerat det innan, så finns länken till den här där ni går in och bokar tid. Jag lägger upp det, jag har ingen sekreterare, det är bara jag. Så att jag gör så att jag lägger upp lediga tider där jag känner att men här kan jag ta ett samtal. Och så får ni vara inne och kika där helt enkelt. Och så hittar ni en tid som passar er, så hookar vi upp. Jag har haft ett gäng samtal nu efter mässan i Stockholm. Skitroligt, blandat hifi, hemmabio, och det är så roligt och jag lärde mig det med vimburken där när jag pratade med Torbjörn. Jag visste inte att vimburkarna hade så pass mycket. Jag visste att de hade någon form av kalibrering, men det var mer än vad jag trodde att det var. Jag lärde jag mig någonting också, så det är inte bara att jag ska lära ut till er, utan jag lär mig av er också. Och som sagt, så där kan ni boka då gratis videosamtal, så tar vi det därifrån helt enkelt och ser om det är så att jag ska komma på besök. Jag kommer att resa upp mycket mer till Stockholm nu framöver. Jag är från Göteborg, men träffar man en skånska så hamnar man i Skåne. Men jag är hemma i Göteborg en del också, på västkusten där, om ni vill att jag ska svänga förbi. Och nu ska jag försöka svara på era frågor. Jag är ju sån pratmaskin, så jag har inte ens tittat på den chatten där. Vi ska se om jag får fram den här. Jag ska se här. Här har vi lite frågor.
Jag tar det efterhand. Och jag ska säga så här, jag försöker hålla det till högtalarkalibreringsfrågor här. Jag vet att ni har andra frågor också och det är rumsakustik så, men det får vi ta i ett annat webbinar. Det kommer att bli, jag känner redan nu att det kommer att bli fler sådana här webbinar. Vi ska börja här lite nu. Vart kan man se vilka produkter du säljer? Ja, men tack för det, Kristoffer. Ja, det kan man inte för att jag är så dålig på att uppdatera min hemsida. Point taken, jag ska kolla upp det. Men för att svara lite kort på vilka produkter som jag säljer så är det Trinnov-produkterna till hemmabio och till hifi. Framförallt så är det finns kalibrerare som kalibrerar hemmabios, men hifi-kalibrering, där just med min musikbakgrund och sådär, där kan ni verkligen ha nytta, extra nytta av mig. Sen är det så även för hemmabio, ni hörde ju Robin när han berättade hur jag hade kalibrerat hos honom och ni kan kika på min hemsida så finns det på ninjasound.se så har jag rätt många user testimonials för folk är snälla och skriver trevliga kommentarer till mig när jag har varit hos dem och då tycker jag det är kul att dela med mig av det där. Jag har inga problem med att göra det för jag tycker det är viktigt för er att kunna läsa. Ja. Ni vet ju själva om ni är på Amazon och ska handla någonting, ni vill se lite user reviews. Så där finns det user reviews på mig. Men jag säljer Trinnov. Jag börjar sälja de här Eversolo nu. Jag tycker det verkar vara kanonburkar. Jag säljer ISO Acoustics, isolatorer, puckar och de här som ni ska ha under era subbasar och högtalare och sådär. Oavsett om det är hifi eller hemmabio. Jättebra grejer. Jag har det jag har en Velodyne DD10 Plus sub här under höger monitor nere på golvet. TV. Och sen så har jag det under mina TAD-högtalare också. Orea Bordeaux. Kanonbra produkter. Jag säljer Isotech, strömrening, power conditioning, också bland det bästa på marknaden. Väldigt prisvärda grejer. Deras DC-filter är kanon, det kan ni ta med mig. Och sen så går det upp i pris och kvalitet där. Men power conditioning är något också att komma igång med om ni inte har pillat någonting med det. Vad säljer jag med Vicoustic-grejer? Säljer jag om ni, alltså akustikprodukter. Det blir prisvärt om det är ett helt projekt. Om ni bara ska ha några paneler sådär, då kan det vara bättre att bara beställa det från Tyskland exempelvis, så kommer det mycket snabbare. När ni beställer via mig så måste det gå från Portugal och är det en lite större sändning så absolut. Och sen, men det är de grejerna jag kommer på just nu. Men jag säljer monitor audio-grejer, jag säljer Mese-hörlurar och jag säljer fokalgrejer, jag säljer Supra. Så att jag har en del, jag säljer de grejerna som jag tycker är bra, som fungerar bra, som låter bra och som jag får lov att sälja. Jag är ju ingen hifi-butik så jag gör inga inbyten och sånt. Men det gör också att jag har inga grejer i garaget som måste säljas av heller. The flavor of the week liksom. Nu ska den grejen ut för att snart kommer det en version 2. Utan jag ser till att sälja bra grejer till er. Eller ge förslag i alla fall. Sen är det upp till er och jag kan bara säga vad jag rekommenderar och så är det upp till er att googla och fråga ChatGPT och sådär och kolla lite reviews. Men jättebra fråga. Jag säljer Marantz. Också Velodyne, Elac. Jag måste lägga upp på hemsidan vad jag säljer för någonting. Tack Kristoffer, du har helt rätt. Nu ska vi se här. Då tycker Tommy, är det värt att skaffa Room EQ Wizard om man har Arc Genesis? Ja, men så här är det med Room EQ Wizard att det är ett bra program överhuvudtaget att lära sig. För att Tommy, när du är inne och gör subbasoptimeringen där i Arc Genesis så ger den dig förslag. Men du kan faktiskt själv vara inne och göra mätningar och kolla så att det där stämmer som kalibreringen visar. Sen, så att jag tycker det är värt att skaffa och det är gratis. Och det finns bra instruktionsvideos och sånt. Det är ingen idé att jag sitter och lär er det. Det kan ni kolla i lugn och ro på nätet.
Det man ska tänka på när man ger sig in och börja göra mätningar, det är att ni lyssnar först. Det är det ni hör som är det viktigaste. Sen kommer det att se ut så här i mätningarna och så kommer ni undra varför gör det? Ja, men då får ni googla lite och kolla lite videos och sen så lägger ni lite vägning på det och sådär och filtrerar ner det så att det ser lite mer, så att det blir kurvor som ni kan göra någonting med. Sen är det så här att det kan bli, för mig Ola, du sa det liksom så här att nu har jag mätt så mycket så jag har liksom lite tappat geisten. Jag förstår det. Om man inte är van vid att göra mätningar hela tiden som jag gör, så kan man snöa in på det där med att mäta för att man sitter och stirrar på de här kurvorna och man kan till viss del påverka det som man mäter. Inte allting, men rätt mycket. Och sen så mäter det på ett annat sätt. Och mäter det bättre eller sämre? Ja, det är ju en sak. Men låter det bättre eller sämre? Det är ju det som är det viktiga. Och så när ni börjar göra mätningar så tänk på det att det är alltid det ni hör som är det absolut viktigaste. Så blir ingen slav under mätningarna. Men du kan absolut skaffa REV och då kan du exempelvis kolla lite hur Arken gör med basfasjusteringarna och sådär som den gör. Absolut, och du kan ju sitter du själv med det så kan du ju lägga tid på det. Vad heter programmet för kalibrering? Frågar Christer. Tänker du på mätprogrammet så heter det REW, R-E-W, Room EQ Wizard. Och det är ett gratisprogram. Finns både till Mac och PC. Och sen säger Joakim, har en Bach SP med Arc Optimus har kommit en bra bit på vägen. Jag vet att de ställde ut det på mässan, men jag hade inte tid att vara in och lyssna på den. Jag har inte rattat någon sån. Så jag kan inte svara på den frågan. Hur du ska gå vidare? Ja, men det är samma sak där. Det är Room EQ Wizard i så fall. Om du vill kunna se vad som händer och slå kanske av och på i mätningarna eller i kalibreringen och se vad som händer rent. Och sen det där, vilka problem du har i rummet. Det är en rätt stor fråga som hade jag kommit och lyssnat så kan ju jag plocka ut från min erfarenhet vad som liksom kan förbättras. Det är ganska enkelt egentligen. Men det är klart att om man inte har den erfarenheten, du har ditt rum och det är klart att man blir ju hemmablind i det rummet som man sitter i också. Det kan till och med gälla mig med saker, absolut. Man tänker inte på grejer, på små detaljer och sånt på samma sätt som jag kanske gör om jag är iväg hos någon annan. Så att jag tycker att kolla om du kan hitta några videos online, om det inte är så att hifi-handlaren kan ge dig några mer tips. Så kolla om det finns och kolla med tillverkaren vad de ger för tips. Jag tar gärna ett samtal med dig, ett videosamtal. Då kan du visa ditt rum och så förklarar du för mig hur det låter. Så kan jag se om jag kan hjälpa dig på något sätt där. Och så bokar du in mig kanske på ett besök nästa gång jag är i din stad. Och sen så skriver Christer, känner du till XTZ-mätutrustning och program? Svårt att gå från mätning till kalibrering. Vet inte vad mätresultaten egentligen säger mig. Nej, jag känner ju till det programmet. och jag kan väl jag vet inte när det uppdaterades senast. Jag kan tycka så här, har du möjlighet att gå över till REV så är det liksom som att då får du från att ha gått ifrån en verktygsväska liksom, så går du till en hel maskinverkstad med alla verktyg och svarvar och tryckpressar och alltihopa, laserskärare. Allting finns i REV och det är gratis. Sen är jag lite osäker på om det. Jag tror att din mätutrustning, jag tror att du kan koppla in så att du även får in den i REV. Annars så köper du en UMIC 2 med USB och sen är du igång. Så byt program, det är mitt korta svar.
Och så skriver Mats, vi som tyvärr börjar bli lite äldre och tappar diskant redan vid 8-10K. Några erfarenheter hur man ska tänka vad som gäller diskanthöjning för att få en upplevd bättre kvalitet på övertonet i piano. Ja, det som jag tycker du ska börja med, det är rummet. För det känner du kanske själv med när du liksom står i en folksamling eller någonting och det är ganska mycket prat runt omkring sådär. Ju äldre man blir desto mer tappar man ju den här förmågan att den här så kallade partyeffekten, att man kan stå och prata med någon och sen så kan man tjuvlyssna på dem bredvid sådär. För att vi har binaural lyssning så att vi kan liksom filtrera ljud medvetet från olika håll. Det är en viktig social funktion för oss och det är därför vi kan det. Men den försämras ju. Och då tänker jag så här att om du kan plocka ner reflektionerna runt om i rummet. Och nu kommer vi på en lite känslig del här när det gäller hifi-entusiaster. För jag vet att, jag säger inte att du har gjort det Mats, men det finns, det är gärna med hifi-handlare och med vissa återförsäljare att man ska sätta upp diffusorer runt av olika slag. I akrylplast och det kan vara alla möjliga sorter. Och jag tycker istället här, och speciellt ifall hörseln har börjat falla av, strunta i diffusorerna, dämpa upp lite grann istället med absorbenter så att du mer får direktljudet ifrån högtalarna och inte lika mycket ljud ifrån rummet, reflektion från rummet. Och det är inte så att du ska gå in så du går in under ett täcke och det är jättedämpat och så. Men istället för att jobba med diffusorer, jobba med absorbenter. För när du tar bort de här störande första hårda reflektionerna, golv, tak, sidoväggar, i viss mån också bakväggen bakom högtalarna om det sitter diffusorer där eller det är en hård vägg. Pröva med några absorbenter. Jag tar gärna ett samtal med dig, ett videosamtal så kan du visa ditt rum. Så jag tror att börja där faktiskt med rummet, för jag vet hur stor skillnad det gör. Du kanske har härliga fönsterpartier och sånt. Då har du hårda reflektioner i mellanregistret. De kommer att störa din ljudupplevelse. Och när du har försämrad hörsel så har du också sämre förmåga att filtrera bort de här störfrekvenserna, störreflektionerna. Så börja med rummet där. Sen är det då när det gäller diskanthöjning. Ja, men det beror på utrustningen. Jag skulle ju välja en högtalare. Jag har ju de finaste berylliumelementen. Man kan ha både mellanregister och diskant. Grundämne 4, det är den lättaste metallen i periodiska systemet. Och det är klart att de är helt distorsionsfria. Det är kolossalt distorsionsfria. Så jag kan ju lägga på hur mycket diskant jag vill där utifrån resten av utrustningen. Och det kommer liksom inte upp någon distorsion, det blir bara mer luft. Beroende på då hur jag gör det. Så där skulle jag skulle nog lyssna, nu vet jag inte vad du har för högtalare, men just övertonet i piano och sådär, det är superkänsligt. Här är vi också inne på den här grejen med faskalibrering. Alltså ett piano spänner ju över nästan hela frekvensregistret. Det är ju liksom det instrumentet skulle jag vilja säga som har störst spännvidd, och det är också därför det är ett av de instrumenten som är perfekt att testa ett högtalarsystem med. Så att inga trötta gamla hifi-högtalare från 80-talet, utan här skulle jag se till att ha moderna högtalare, väldigt låg distorsion och där du då också kan eventuellt dra på diskant om du vill, utan att det liksom bara skär sig eller det inte finns den dynamiken. Klarar högtalarna av det och du klarar av det och tycker det låter bra, då är det bra. Om det är så, men du kanske inte har provat, förutom om du har ett diskantfilter på din förstärkare eller preamp, så kanske du inte har provat att lyfta diskant. Ja, men du, om du känner dig lite data tech-savvy, så bara prova en sån här enkel grej. Jag ska se här, vi går över här. Vi tar foo-baren här.
du går in här på DSP Manager, du väljer en equalizer, du provar att höja lite här uppe. Hör vad som händer. Det kanske är så också att det inte är här uppe du behöver höja, utan du kanske ska vara här och höja istället. 7 är väl lite låg kanske, nu är den lite crude här, men du förstår grejen. Höj och prova vad som händer. Jag tror inte du kommer att spela sönder någonting om du inte spelar jättestarkt och det liksom inte är gjort för att spela så starkt liksom. Så att, nu ska vi tappa, jag ska bara kolla så jag svarar rätt. Ja, men diskanthöjning, ja men som sagt, kolla lite med rumsakustiken. Ta ner lite av de här hårda reflektionerna om du kan. Skynken för fönstren eller whatever. Bara prova lite där och så sen då lite lätt prova att öka diskanten. Så fråga Christer, jättebra fråga. Innefattar du både akustiska åtgärder och processorbaserade åtgärder? Absolut, jag är utbildad akustiker i grunden och jobbat i många olika akustiska miljöer. Så att det gör jag absolut, och jag kanske inte förklarade det så bra innan. Det var en bra fråga. Man börjar ju såklart med rumsakustiken och fixa lite där. Sen förstår jag att det är inte så många av er som kan ta det så långt där. För man bor ihop med någon och man kanske vill att det ska se ut som ett vardagsrum. Robin, som ni såg hans rum, han kunde ju gå all in. Här om vi ska se om jag spelar upp hans... vi ser i hans rum här. Här har ju han kunnat liksom gå all in med diffusorer, tvådimensionella diffusorer, lite absorbenter. Det är basfällor i hörnen här. Det är inte bara... Nu kan man inte se min muspekare där. Men ni ser hörnet där. Det är inte bara liksom några absorbenter där eller att det är fyllt med att det är fyllt med glasfiber eller stenull eller sådär. I de hörnen, det är Super Base Extreme basfällor, så det är en membranbasfälla, så det sitter ett trämembran där i, så att det är som ett skinnet på en bastrumma egentligen. Så när basvågorna kommer emot hörnet, och i hörnen har man en naturlig tryckuppbyggnad, då kommer de här membranerna att försöka skaka igång, och då så tar 3 stycken lager utav absorbenter runt där hand om det och gör om den mekaniska vågrörelsen till värme. Det blir lite varmare. Så att här, han har ju verkligen jobbat här med en kombination av diffusion och absorbenter. Det här, de träfärgade där framme, det är Wavewood. Så att det är en träfront och sen är det en absorbent bakom. Så från 2 kHz uppåt så är det en reflektor, lätt diffusor, och under där är det en absorbent. De här svarta hörnen ni ser där, det är Vic Totem. Det är en totempålet och Vic Totem som har också är en mycket bättre basabsorbent än om man bara stoppar in glasull eller mineralull i ett hörn. Så att allt det där är genomtänkt av mig och fortfarande så, det är klart att man ser att det inte är ett vanligt vardagsrum. Här ser man min fina Bryl och Kär-mätmick förresten. Love it to death, har hängt med i många år. Och som sagt, där då undrar ni hifi eller hemmabio-gänget där. Ja, men vänta nu, ska den inte vara uppåt när man mäter? Jo, det är den när jag mäter en hemmabio. Men när jag har lyxen att bara mäta ett stereosystem, då pekar den mot högtalarna. Och som sagt, och där var lite prylarna och sådär. Och vi ska se om jag kan komma fram. Men i alla fall, så att ta där att du tänker över rumsakustiken. Och sen som sagt, ta ett samtal med mig och så gå igenom vad du har för prylar. Så tar vi det därifrån. Så hoppas jag att jag kan hjälpa dig på något sätt. Men det går absolut att göra saker. Michael, min längst i bortkund i USA, han sitter i Hilton Head, South Carolina, på en sån här fantastisk pensionärsö som är, det ser helt magiskt ut. Det är som en sån castaway-ö och så bor det en härliga amerikaner där. Och han är, när jag hjälpte honom över Atlanten och fjärrkalibrerade hans hemmabio med fina Bauer & Wilkins golvhögtalare,
82 eller något sånt där. Och runt omkring så frågade jag honom, för han var ändå 82 bast och han är 85 nu och är fortfarande ute och cyklar och sånt. Jag sa till honom, Michael, I'm having for breakfast what you're having. Liksom, han bara skrattar. Så att jag hoppas att jag är lika pigg som han är i den åldern om jag blir så gammal. Men i alla fall, jag frågade honom snällt så här, du Michael, är det så att du har ett audiogram på hur din hörsel ser ut, liksom mäter? Ja, men då hade han det. Han skickade över det till mig. Och i hans fall så hade han en så kallad cookie bite. Så han hade som ett bett ner i mellanregistret. Och sen gick det upp igen i diskanten och så kom det då lägre i mellanregistret, basen, eller åt ert håll blir det så. I alla fall, så att jag gjorde en anpassning där i hans, både i höger-vänster-högtalaren och i hans centerhögtalare. Där jag mejslade fram mellanregistret lite grann, lite försiktigt. Jag kunde inte lyssna på det själv utan jag gjorde det remote. Och sen så sa jag till honom så här när jag var färdig med kalibreringen. Det var ju fram och tillbaka i ett par månader. Liksom vi gjorde jättemycket saker i hans rum. Och då sa jag till honom att ja, men bara nu när du sitter och kollar på film och sådär och tv, stega upp och ner med volymen på centerkanalen om du vill för att höra dialogen. Bara kom ihåg att skriva ner hur mycket du ändrar så jag får reda på det. För det är viktig info för mig. Sen gick det typ 2 veckor och sen så frågade jag honom, för jag sa så här, gör så här nu Michael, lyssna bara helt subjektivt. Tänk ingen teknik, du bara sitter och tittar på film och han och hans dotter som är på besök ibland, de sitter och kollar på Taylor Swift-konserter ihop och sånt där och har ett härligt dotter-pappa-moment. Och sen så bara skriv ner hur du känner. Ja, men basen känns så här och så här. Jag dechiffrerar det och gör någonting av det och så provar vi något annat. Och sen så gick det typ 2 veckor och så sa jag till honom så här, Michael, hur har det gått nu med kalibrera eller med sitta så här? Hur mycket har du ändrat centerhögtalaren upp och ner? För innan var det så, innan jag började hjälpa honom så var han tvungen att ha på textningen. Det gick liksom inte annars. Han hade alltid subtitles på när han satt och tittade på något liksom. Och han har ingen hearing, han har ingen hörapparat. Han testade det men han tyckte inte det var bra. Så han kör utan hörapparat. Och då sa han, nej jag har inte rört den någonting. Det bara funkar. Jag behöver inte ha på textningen längre. Och jag bara, bra Michael, perfekt. Då har vi hittat rätt läge. Skulle du sen känna att du vill plussa och sådär, ingen fara, bara säg till mig. Och sen dess har han inte gjort ett skvatt med det. Jag pratade med honom för något halvår sedan, så liksom 2,5 år senare så är det samma. Så ett långt svar på din fråga är att du kan, kollar du ditt audiogram om du har gjort mätningar, ja men då har du ju lite grann en fingervisning på ungefär var någonstans du ska vara inne där med den här EQ:n och justera. Så att det går absolut att göra justeringar. Du ska ställa in det så att det låter gött för dig. Det är prio nummer 1 och därmed basta faktiskt. För det är ditt system, it's your party. Nu ska vi se här. Vi ska se Odyssey versus Dirac. Kan du gå djupare på de olika verktygen? Inte i detta webbinar. Jag tar det i ett annat webbinar för det är en sak som är rolig att göra där, det är att jag har tillgång till de burkarna och jag har inte tillgång till någon sån burk här. Jag kanske kan göra det att jag är inne i någon kunds burk remote på ett sånt system och så är jag inne i någon annans burk i ett annat system. Så att det får vi ta i ett annat webbinar. Dirac är mer avancerat än vad Odyssey är. Och Odyssey, ja de kommer någon uppdatering nu men det var en väldigt liten uppdatering. Så att har du möjlighet, om du har en nyare Marantz eller Denon-burk eller något som går att ta ifrån Odyssey upp till Dirac, gör det. Dirac är en annan grej, verkligen. Speciellt nu när Dirac Art har kommit. Men även Dirac Base Control är på en helt annan nivå än vad Odyssey är. Och en stor skillnad där, det är att Odyssey gör bara frekvensmässig nivåkorrigering. Den är inne och fixar sågtanden där och jämnar ut frekvensgången. Dirac gör det, men den gör också den här faskalibreringen som jag pratade om. Det är Dirac och Trinov som gör det.
i hemmabiosystemen. Arc Genesis gör det inte, Odyssey gör det inte, Room Perfect gör det inte. Sen när det kommer till hifi-kalibrering och jag gör lite olika system, men då kommer jag åt andra grejer som gör faskalibrering. Men i hemmabio så skulle jag vilja säga, med risk för att det finns något annat system, men det är Trinnov och Dirac. Och vad händer när alla dina hemmabiohögtalare är faskalibrerade med varandra? Ja, men det blir en helt annan ljudbubbla. Det sitter ihop på ett helt annat sätt. Och det är faskalibrerat med subbasarna och det är stor skillnad. Det står att jag ringer dig, Joakim, det kan du göra. Gör gärna så att du bokar ett möte. Använd de här, jag lägger ut tider så tar vi ett Zoom-möte. För de här videosamtalen, ni märker nu när jag sitter och pratar med er, det blir en helt personligt på ett helt annat sätt. Jag tycker det är de där 45 minuterna som jag bjussar på videosamtal, jättebra. Ni slår över kameran, ni visar rummet, jag säger så här, ja, men där sätter du sådana grejer, där sätter du det. Du får ut mycket mer av ett videosamtal med mig än att ta det på telefon, har jag lärt mig nu. Här skriver Marcus, riktigt bra och intressant idag, men jag måste runda av, tack så mycket, yes. Och där, tack för bra svar, riktigt bra info, tack för allt, måste runda av, bra, nu har vi kört över 2 timmar, min fru undrar om jag lever, är du kvar? Jag ska skriva till henne här, sänder fortfarande, så att vi ska runda av här nu, tack för en trevlig kväll. Ja, men där var det slut på frågor, ja men fasen var kul. Jag säger så här, stort tack, det är fortfarande, ni är 17 stycken kvar och vi var 24 var ni innan tror jag, va? Skitbra, stort tack till alla er som tog er tid att delta ikväll. Jag hoppas att webbinariet har inspirerat er till att kika närmare på hur ni kan förbättra era ljudsystem. För oavsett om ni håller på med hifi eller hemmabio så är vi alla ute efter samma sak. Den ultimata ljudupplevelsen. Och även om vi aldrig kommer nå dit så kan i alla fall resan fram åt det hållet vara intressant. Och tack så hemskt mycket för jag tycker att era frågor och engagemang, det hjälper mig att bli ännu bättre på att hjälpa er. Ni kommer med de här enkla frågorna. Ja, vilka grejer säljer du? Ja, det vet ju jag, eller knappt jag vet vilka grejer jag säljer. Och det är jättebra så jag får strukturera upp mig och det är kul att du uppskattar detta webbinariet. Tipsa gärna kompisar. Jag känner ju redan nu att det kommer bli fler sådana här webbinar. Jag förberedde 3 dagar för det här. Jag ska försöka göra det lite snabbare nästa gång. Och ni som har varit här nu och som har registrerat er till webbinar, ni kommer automatiskt att få information när det sker nya webbinar. Posta gärna en trevlig kommentar på sociala medier om det här. Jag behöver all hjälp jag kan få för att nå ut till vetgiriga hifi hemmabio-entusiaster. Och tills nästa gång, ha det gött och kom igång nu med hoppas att ni kommer igång nu med kalibrering och allt sådär. Så ha en riktigt trevlig kväll och tack för att ni tittade.